dra det här. Jag hade lyxen att hans stuga är borta. Var så här 12 minuter bort ut i övärlden. Så det var så jävla nice att för första gången kunna vara där och fara till jobbet. Det var nästan overkligt. Men också himla lyxigt att få komma efter er. Jag tänker att nu kan någon liksom koll på teorin. Vi kan gå in och jag behöver inte förklara queer och hbtq och sådär. Men jag tänker ändå, om det skulle vara så att det är någonting, även om ni är experter nu, som jag säger som är obegripligt eller om jag sluddrar eller så, så vill jag jättegärna ha en dialog med er. Ja. Mm. Ja. Men Elfrida Bergman heter jag. Jag är frilansare och projektledare och gör lite allt möjligt olika. Och jag har på olika sätt under typ 7 år jobbat med normkritik och hbtq-frågor specifikt. Men brett med normkritik inom kultursektorn på olika sätt. Och ni är ju som en ganska brokig skara. Det är en sak att ge teorin, den här allmänna kunskapsbasen. Men sen när du går in på praktiken så är det en utmaning verkligen att ni är så, kommer från så olika håll. Ni är politiker, ni är från scenkonstbolaget, ni är från museer och arkivverksamhet. Vad är det mer? Ja, väldigt olika. Vad sa någon? Ja, precis. Och det är klart att det skiljer sig, i liksom detaljfrågor så skiljer det sig hur vi jobbar praktiskt. Men att jag ska ändå försöka att vara relevant för så många som möjligt. Och jag kommer utgå ifrån olika projekt och satsningar som jag har jobbat i. Och försöka, jag har också försökt att liksom inte bara berätta om vad jag har gjort utan att försöka lyfta, plocka ut så här, vad är det vi faktiskt har gjort och hur och så. Och förhoppningsvis så ska ni få lite inspiration och även konkreta idéer till hur ni kan arbeta och så. Och det är också tanken med mitt upplägg. Jag kommer hosta och hålla på. Ni behöver inte vara oroliga. Det kan låta illa, men jag är okej. Men jag vill sätta igång era idéer. Så att jag vill uppmuntra er till att verkligen, eller alla funkar olika, men jag brukar funka ganska så här att om jag hör andra berätta så kan jag liksom få så här fragment till idéer, ni vet. Och jag tänker att så här, jag vill inte att en enda idé som uppstår i era skallar den här passet ska försvinna, utan att så här, anteckna. Och ni kommer också få lite tid. Jag kommer göra små konstpauser för er att om ni bara skriver ner ett ord så kommer ni få ett par pauser sen för att utveckla dem. Så att ni inte glömmer bort vad det var ni menade. Så förhoppningsvis så ska ni få några konkreta idéer. Och det är därför också jag bett er att sitta verksamhetsvis. För ni ska få de här de här idéerna som jag hoppas att ni får ska vi också få en liten chans att jobba vidare med i slutet av passet. Och då verksamhetsvis och konkret. Och sen, om jag vet inte, oklart hur lång tid, ett par månader kanske, så kommer Bella eller Rickard eller någon i projektet att höra av sig till er och bara, blev det något av det här? Så känn en liten sån här, alltså så här, försök att njuta och typ få idén att flöda den här balansgången mellan att vara lite chilla och liksom var på en kreativ mindset, men samtidigt bara lite prestation vill jag ha av er. Det är det jag menar med att sätta igång verkstaden. Är det här för liten text? Ser ni vad det står? Ja. Det står inspiration. Vad jag ska ge då och hoppas av det här passet. Inspiration, exempel på praktiskt arbete i frågorna. Sätta igång era idéer. Skapa förutsättningar för er att implementera de idéer som uppstår. Och sätta igång verkstaden. Ni har ju fått som sagt en introduktion till de här frågorna och delvis också varför det är viktigt, alltså hur det ser ut med psykisk ohälsa bland hbtq-personer och så vidare. Och också att det handlar om grundläggande mänskliga rättigheter och demokrati. Och jag tänker också för de här norra länen så tycker jag också, eller glesbygd överhuvudtaget, oavsett om det är norr eller söder, så jag skulle säga att de här frågorna när det gäller hbtq-frågor är en av de frågorna som jag tror är de viktigaste när det handlar om att bygga samhällen där människor kan leva sina liv och stanna kvar. För
jag kan inte komma på någon annan identitet nu. Det är kanske fel, ni får gärna säga emot mig. Men någon annan identitet där det är så himla, där det finns ett sånt starkt likhetstecken mellan att jag är HBTQ-person och därför kommer jag flytta. För att det finns, vi har skapat, dels så finns det sanningar i det, att det är ganska tufft att bo på mindre orter och att vara normbrytare överhuvudtaget. Men det finns en väldigt stark diskurs att det är tufft att leva som HBTQ-person i glesbygden, framförallt i små orter, men också i Norrland överhuvudtaget, i Örnsköldsvik, i Östersund, i Funäsdalen, i Kiruna, i Ume. Ume är väl det som är det lilla undantaget, att det har liksom ett rykte om sig att vara en, främst en väldigt lesbisk stad, men jag skulle säga att det inte är helt oproblematiskt där heller, alltså diskursivt, att folk ändå tänker att det är inte så jäkla lätt alltid. Så dels så handlar det om det. Och sen så tror jag att, eller jag jobbar ju som inte bara med HBTQ, utan jag jobbar med normkritik och intersektionalitet. Alltså att ta med olika identiteter och kategorier och diskrimineringsgrunder i allt jag gör. För att om vi inte gör det så, vi kommer återkomma till det, men man måste ha ett intersektionellt perspektiv, för att annars så missar man väldigt många faktorer och väldigt många personer och väldigt många normsystem liksom, som är relevanta för de här personerna. Och sen också att de här frågorna är ju inte bara relevanta för de här personerna, utan normer påverkar oss alla. Som heterosexuell medelålders man så vet de flesta att så här, om jag gör så här, ja, men det kan jag inte göra, det är bögigt. Det är inte en slump att jag träffade en, eller så här, hade samtal med en man i 65-årsåldern och vi pratade ganska mycket om de här grejerna. Då sa jag bara, men har du någon gång haft en killmiddag eller så här herrmiddag hemma hos dig? Eller så här, där du bara bjudit in några kompisar och att ni typ lagar mat? Så här. Ja, men det brukar vi göra, men då kollar vi på fotboll. Jag bara, just det. Men har du någon gång så här, bjudit hem bara en killkompis eller en, så här, en vän, en herrvän? Och lagat mat, suttit och druckit lite vin, tänkt lite ljus. Har du någon gång gjort det i ditt liv? Han bara, nej fan. Han bara, gud vad töntig här. Jag tänker direkt att det är ju bögigt. Jag bara, ja. Så jävla sorgligt. Alltså att du aldrig har kunnat bygga den intimiteten i dina mansvänskaper. Trots att du är gift och har barn. Alltså det påverkar liksom våra beteenden, vad vi unnar oss i livet, vad vi tror är möjligt. Hur vi, alltså vi tänker inte ens på hur begränsande de här normerna är, skulle jag vilja påstå. Så det handlar liksom om, det handlar ju om så här, att inte diskrimineras, att så här, folk ska kunna vara fria, gå på gatan utan att bli utsatta från våld, för våld, att unga inte ska ta livet av sig, eller så här, det är liksom de här hårda, allvarliga frågorna. Men det är, handlar också till syvende och sist om för oss alla att kunna leva ett gott liv, ett fullt liv på olika sätt. Jag vill att ni under 5 minuter diskuterar verksamhetsvis. Vad gör ni gällande HBTQI-frågor idag? Eller har gjort fram till idag? Vad är det gällande de här frågorna som ni tycker fungerar? Och vilka är era styrkor i frågan? Ni som är väldigt många, jag tror scenkonstbolaget har någon slags rekord i hur många ni är här, bara bra jobbat. Ni kanske kan dela upp er i typ 2 mindre grupper för att så. Och gör vad ni vill med de här frågorna. Men jag ger er 5 minuter från nu. Jag tänker att vi ska inte gå in. Hallå, hallå, hallå. Ja. Här är jag. Jag tänker att vi inte ska gå in så himla djupt på det här nu. För jag vill bara sätta igång era tankar egentligen. Men är det någon som vill berätta någonting så här väldigt kort? Bara försöka få några exempel på vad som funkar. Något måste ju funka. Ja. Du ska få en mic. Vi är ju representanter här från dans och film och marknad, men som kanske uttalas som han nu. Och det vi kan säga vad som fungerar i vår verksamhet är någon form av öppenheten då för de här frågorna. Ja. Vi kan bara säga att koreografer i filmen eller i dansens värld och eller vi har John Waters som, I mean, det är liksom som att de här frågorna
Alltså det, jag tänker att det är ändå lite, men det har ni fått ganska gratis. Ja, alltså det är ju på gratis. Grund av att så här, så ser det ut. Kultur, ja. Dansvärlden är ganska queer. Ja. Ja. Och film. Ja, det är okej. Eller det är en styrka kanske. Ja, absolut. Någon annan? Det var det. Det var, nej, okej. Okay. Nej, vi på jag jobbar på teater i Västernorrland. Där kan jag tycka att vi hamnar i det här punktinsats. Alltså vi gör en del punktinsatser. Mm. Vi har kanske en produktion som tar upp de här frågorna. Men så spelar den. Sen spelar den klart. Mm. Och sen hur för man detta vidare? Hur jobbar, alltså, där. Så det är väl kanske ingen styrka. Nej, men ni gör saker. Det gör saker. Mm. Men är det okej? För jag kommer sen fråga också, vad funkar inte så bra? Och då tänker jag att gör punktinsatser. Och jag gör liksom en sån här pilgrej. Att det är ju både, ni gör saker, men det är också ett problem kanske att det är just punktinsatser. Mm. Ja. Just nu vill jag bara ha det, men jag snappar också. Alltså jag bara passade på. Mm. Du var någon... Ja, nej men jobbar inom kulturen på bildkonsten, Region Jämtland här i Dalen. Och just nu så håller vi på att utforma workshops för ungdomar utifrån temat och har samarbete med Fjällmuseet i Funäsdalen. Jag heter Mille, jobbar på Länsmuseet Murberget och en liten sak kan man tänka, men vi hade en programpunkt som där konstmusiksystrar hade en kurs under sportlovet och där var målgruppen var tjejer och transpersoner. Mm. Och det är inte konstigt i sig så, utan det var ju det att det lyftes upp i styrelsen, vilket jag tyckte var jättebra. Hur lyftes det upp i styrelsen? Det ifrågasattes att vi hade ett sånt begränsat, ett separatistiskt okay. arrangemang. Just det. Ah, jag skriver upp det här. Någon annan? Jo. Vi tar Christer först och sen Anki. Jag menar på funkar och styrkor. Det kan vi nämna. Vi har gjort ett projekt i Västerbotten på sjukhusbiblioteken med små regnbågstorn eller regnbågshyllor. Som riktar sig först och främst till nyanlända svenskar. Just det. Och Sanki. Jo, på Västerbottens museum så kan vi berätta att vi sitter i en mångfaldsgrupp internt. Alltså som vi har haft i många år. Bara som en strukturell tips som funkar. Hur vi regelbundet träffas... diskutera de här frågorna, hur vi ska ta in så att vi liksom påminner varandra och belyser de här frågorna hela tiden. Mm. Och det har varit bra. Sen förkovra oss och personalutbilda oss. Mm. Ja, men vi stannar där. Om det inte var någon som bara... Okej, ta den också. Vi har jobbat ganska mycket nu i biblioteken i Västernorrland, alla 7 kommuner, att synliggöra och att jobba med till exempel regnbågshyllan eller olika varianter och att jobba med personalgrupperna kring bemötande, inkludering och öppna upp och framförallt kanske att vi också, ja men alltså fortbildning, vi har haft brytiga böcker och jobbat ganska medvetet att förankra hos all personal. Mm. Vi sa det att det här projektet är ju ett och dessutom är så bra att det är över länsgränserna. Men sen också, jag tänker på när vi i projektbidragsfördelning i det lilla och i det stora, även i länet, att vi är med i de olika Pride. Och sen alltså i det lilla, att till exempel en liten regnbågsflagga i vår lokal i Almedalen till exempel. Alltså från det lilla till det stora.
Yes. Alltså det är inte meningen att ni ska kunna se vad det står där. Jag ska jättepluttigt nu, utan det är bara för sen. Men då kör vi, tack. Då kör vi, vad är svårt? Och varför går det trögt ibland hos er? Och vilka är utmaningarna? Varsågod. Det är, men det egentligen var det du som sa det, Lin. Men att vad som är ett problem, det är ju kanske särskilt inom kulturen, att vi tror att vi är så öppna och att allting är så bra redan. Mm. Så att vi inte behöver göra någonting. Mm. Absolut. Jag vill att ni gör det här i bikup. Och Christer sa att problemet inom kulturen är att vi tror att vi är så öppna och att vi liksom ganska mycket litar på det. Men jag vill att ni försöker att pinpointa ner nu. Vad är det som är svårt? Varför går det trögt? Verksamhetsvis, diskussioner, 5 minuter. Ja, men då så. Lite svårigheter och utmaningar. Älskar hur ni pratar. Men nu får det vara bra. Är det någon som vill dela med sig av någonting? Är ni med mickarna? Någon som vill berätta? Ja, här har vi. Så, hej, Marie heter jag och kommer från Riksteatern egentligen här i Edalen. Och jag kan tänka att vi har lett en ganska stor föreställning om att vi är väldigt inkluderande. Och att vi kan sånt här. Men om man ändå kollar på representation ute i föreningarna och liksom i stora delar av Kultursverige, nu kanske jag får många emot mig, men så är vi väldigt vita, vi är väldigt heterosexuella. Så det är ju en utmaning att vi inte får tro på våra föreställningar om att vi är bra, för det är vi inte. Tack. Var det någon annan som vill dela med sig? Jag vill dela med mig en personlig reflektion som har med det att göra. Till exempel då jag tittar på bokhyllan hemma. Vissa historier vill jag inte läsa till mina döttrar. Jag måste ändra i historien. Och det är ju en sak som jag har köpt från bokhyllan, från en affär, vilket gör på något sätt någon annan har bestämt sig att den finns där, det utbudet. Och då har jag identifierat mig själv som konstnärlig ledare som en trög tröskel för verksamheten i frågorna. Alltså du menar om du till och med, förstår jag det rätt nu, väljer alltså, normativa? Det är ju jag, alltså, det är jag hos oss som väljer medarbetare och repertoar. Mm. Det är ju som någon har valt den där bokaffärens utbud. Och det är ju det jag som en kund handlar ifrån. Mm. Och då vill jag inte läsa de historierna. Tänk om min publik inte vill se mina historier. Just det. Har du frågat dem någon gång? Ja, de återkommer så jag vill tro att de tycker om det de ser. Ja. Anki. Det slår mig nu, för det här var en lite svår fråga så här, tyckte jag. Men det slår mig nu när jag tänker lite närmare. Alltså, om jag ska kunna svara på vad är svårt i verksamheten? Vad är målet då? Att vi kanske inte har formulerat mål. Mm. Alltså, det är då först jag kan börja fundera på vad är det jag famlar efter? Det känner jag nu att det vet jag inte riktigt. Jag tänker, jag hör bara här nu det viskas att målet kanske är att inkludera alla. Men att vi inte, och det kanske det är. Det är det ofta. Och speciellt i liksom statlig, kommunal, regional, offentlig verksamhet så har man skyldigheter att jobba med alla. Och alltså jobbar man inte diskriminering och vid det lagstadgat och hittan och dittan. Vilka vet? Alltså, hur vet vi liksom? Och sen jag tänkte också så här, men så här att publiken återkommer, och det tänker jag inte bara utan det är liksom att man ändå koll på besöksantal och lite köns och lite så här klass, och men vi vet att så här, personer från bor i de här bostadsorterna tenderar att oftare komma till museet eller så. Men frågan är ju, vilka är det som inte kommer? Hur ofta ställer vi oss den frågan? Vilka kommer inte? Eller kommer en gång men kommer aldrig tillbaka? Vilka har aldrig ens tänkt tanken att komma? Där tänker jag att där kanske vi mer ser normsystemen egentligen när vi börjar titta på det hållet. Men nu ska vi inte fastna vid det. Det var bara en tanke.
Någon annan som har något? Ja. Nej, men det har tagits upp förut, men det var det här med att engagemang ofta är personligt, att det inte riktigt är samordnat över en större organisation eller ett större bolag. Så man missar kanske också så här erfarenheter som någon har gjort på en avdelning till en annan. Det pratar vi om. Ja. Det här var ingenting som vi pratade om, men jag säger det ändå mot bakgrund av det som just sades, att nu har vi ju politiker i vår grupp och en chef. Men jag tänker också att vilka är det som frontar frågorna? Är det en enskild tjänsteperson som har ett personligt engagemang som slår uppåt, eller är det någon som har mandat att driva frågorna? Och i vilka forum? Så att det känns ju också kanske angeläget att punktera. Vad tänkte du med i vilka forum? Nej, men jag tänker att vi befinner oss i olika, alltså politiker och ledning sitter ju i beslutsforum som vi andra kanske inte har tillträde till. Eller mandat att yppa våra åsikter. Så att, ja. Vad ska skrivas? Ledning, politiker, alltså mandat. Men hur är det? Ja. Jag förstår ju vad du menar, men jag vet inte hur jag ska skriva ut det. Vi kanske kommer ihåg det. Någon mer? Jag tycker att, eller så här, man kan ju prata om de här frågorna på så himla många olika nivåer. Alltså vi kan prata om dem när det gäller verksamheten. Alltså rent så här krasst, vad har vi för program, vilka kommer hit? Och det har vi inte riktigt koll på, men man kan kolla så. Och sen kan man ju kolla hur mår vår personal, hur mångfaldig är vi i vår personal, hur lätt är det att som homosexuell man sitta och prata om att du var på semester med din partner så här, på samma sätt som en heterosexuell kan göra det i fikarummet. Eller vad händer om någon, så här, vad skulle hända om någon kom ut som trans på vår arbetsplats till exempel? Skulle det funka bra? Eller skulle den personen må bra? Skulle den personen ens våga komma ut som trans? Det är ju en sak. Och sen så tänker jag att en sak som jag tror är en av utmaningarna med att jobba med de här frågorna, det är att, och det är också så här det som jag älskar med de här frågorna, det är att det är extremt personligt. Alltså det berör oss alla. Det här med att exkludera eller inkludera eller att någon känner sig utsatt på en arbetsplats, det handlar ju om det här faktiska mellanmänskliga bemötandet. Otroligt mycket i så här, det här vardagliga lilla, ja, det är fikarummet, det är liksom en blick, det är en kommentar, det är att, men vadå, varför då, eller så här, att ifrågasätta, alltså det är det där. Och samtidigt är det också programverksamhet, och så är det också struktur, och så är det också politik, och så är det ett helt jävla normsystem, och så blir det också lagstiftning som också påverkar, alltså det genomsyrar liksom hela samhället, de här normerna. Och att det ibland kan vara svårt att skilja på vilken nivå, eller att veta vilken nivå pratar vi om nu. Och vilka nivåer vågar vi prata om. Så att jag har mött ganska ofta personer som ni. Som på olika nivåer i kulturinstanser som så här. Men alltså jag är ju jätteöppensinnad och jag har liksom aldrig, jag har jättemånga homosexuella vänner. Och jag har liksom inget problem med det här, så jag förstår liksom inte riktigt. Att det ska vara så svårt, typ. Eller eller så här, ja, men måste man prata så himla mycket om det? Alltså, det är ju ingen som bryr sig längre. Det är ju lätt nu. Nu får man ju gifta sig och så är det liksom inte så himla svårt. Alltså, det är ju inte så himla stora problem längre. Så varför, eller så här, varför är det viktigt vem någon ligger med? Alltså, jag ska berätta sen om vad jag jobbar med. Men så här, jag forskar nu just nu på lesbiskhet i de norra länen. Historiskt och nutida. Och då så här, men varför var det viktigt att Selma Lagerlöf kanske låg med en kvinna eller två? Så varför, hon var ju författare, vi pratar ju inte om vem, vet inte, Nils Ferlin låg med. Eller så här, varför är det viktigt? Och det kan man ju fråga sig, det är liksom relevanta frågor. Men att det samtidigt i det också,
Alltså att jag tror att vi kan tro att vi är så himla öppensinnade och att det här är så självklart att det också kan göra. Och bara för att jag inte är homofob så kan jag liksom inte riktigt förstå varför andra är det. Eller att andra kan vara det. Och därför så blir det en icke-fråga på något vis. Känner ni igen där? Joda. Jag tänker att det är där jag älskar att ni hade den övningen också lite. Vad har vi för, vilka identiteter har jag och vilka privilegier har jag? Att jag kan liksom inte nog betona, och det ska också visa praktiken i mitt jobb, hur jag har jobbat med det praktiskt. Jag kan inte nog betona att både tänka på sin institution som privilegierad. Alltså alla här jobbar liksom i kulturinstitutioner som har ett årligt verksamhetsstöd. Sen kan vi så tycka att vi har för lite pengar och fan barnkulturen försvinner eller så här, heja biblioteken mer till dem. Alltså det kan finnas en massa kamper i det. Men det är ändå så att vi är fan inga underdogs, vi som är här inne. Jag tror att väldigt många av oss känner oss som det i den här förkastliga världen. Att vi bara kämpar mot motvind hela tiden. Men vi är inte underdogs. Och där tänker jag att så här, skilja på den privata känslan av att kämpa och att förstå att på den här positionen jag sitter på som politiker eller tjänsteman eller skådespelare på en alltså så här, avlönad, heltidsavlönad skådespelare eller vad den är, så är jag fucking kulturelit. Och vi har privilegier och vi måste ta ansvar för dem. Hur bidrar vi till att fördela makten? Och hur skulle vi kunna jobba för att fördela makt, använda vårt privilegium för att jämna ut och få andra underprivilegierade grupper att komma upp? Liksom. Och att också ja, men både fundera på privilegier i struktur, alltså institutionsnivå, på sin faktiska plats och position, men också som privatperson. För det går, jag skulle vilja säga att det går inte att separera de två. Men det är inte sagt att du alltid måste vara privat på jobbet. Men för att de här frågorna ska utvecklas så tror jag att vi måste våga tänka både yrkesroll och privatperson och ansvar på olika sätt. Vi ska komma tillbaka till den här lilla tavlan i slutet. Och ha gärna den också kanske lite i, när ni funderar på alltså så här, hur ni kan applicera saker i er egen verksamhet. Att klura lite på hur ni kan lösa de här problemen och hur ni kan få de där sakerna som funkar att växa ytterligare. För det här är, jag kommer inte bara prata HBTQ. Jag kommer prata normkritiskt perspektiv och med fokus på queer i projekten som jag har jobbat med. Ett normkritiskt perspektiv handlar om att analysera och synliggöra makten, hur normer görs. Och vilka grupper och identiteter som görs privilegierade. Och att titta på hur vi och dem skapas och återskapas. Och att det är helt okej att det här är lite plågsamt ibland. Att titta på sig själv som både privatperson eller som institution. För det jag brukar säga så här, är det inte någonting som är obekvämt om det inte händer något, alltså om det inte så här känns lite nervös, om det inte känns som att ni pushade lite eller om det inte känns lite jobbigt, då har ni liksom inte riktigt ruckat på någon norm. Alltså för det är det normer gör med oss. De sitter i kropparna, de sitter i våra invanda mönster. Och om vi, alltså det ska vara lite hissnande att jobba med de här frågorna, för annars är du på den safe, alltså, annars är du på den innanför boxen och är på en safe sida. För det är liksom, det är makt att arkivera föremål på ett museum, att sätta en etikett, att benämna någonting och att sortera in det i ett arkiv och på en arkivlista, det är en makthandling. Det är där kulturarvet börjar. Liksom. Det är där vi, genom att kategorisera så definierar vi och vi återskapar makt. Vilka konstverk vi väljer att visa, vilka kroppar som syns på en scen. Vilka föreställningar vi producerar, av vem, vem har skrivit dem, vad handlar de om, vilka gestaltar de, vilken slöjd ger vi synlighet och status. Hela tiden så bygger vi normer. Vilka projekt vi ger pengar och inte. Och
Och jag skulle, apropå den här, jag kommer också nämna det igen tror jag sen, men den här kulturdebatten, har ni följt den här kulturarvskulturdebatten som var blommade ganska mycket i höstas? Det var ett jäkla liv med den nya regeringens nya kulturplan, eller vad heter det? Men Alice Bah Kuhnkes, hon försökte liksom att inte politiker, om SD skulle komma till makten så ska politikerstyrningen av våra institutioner inte, de ska inte vara politikerstyrda. Och samtidigt så fick hon kritik för att göra exakt det. För hon sa att alla måste jobba med intersektionalitet, alla måste jobba med normkritik. Och då var det vissa som sa att det är för fan vänsterpolitiskt, det är miljöpartistisk politik. Så du säger att du vill jobba mot politisk styrning, men du politiker styr. Typ så. Väldigt, väldigt sammanfattat. Och att jag i den diskussionen saknade så himla mycket att, men hallå, det hon gör är att säga att det handlar om mänskliga rättigheter och demokrati och att det aldrig ska vara förhandlingsbart. Det ska aldrig vara möjligt att säga att vårt kulturarv bara har bestått av vita heterosexuella män. Så som vi faktiskt har gjort fram till idag typ. Har vi byggt en kulturarvs, alltså byggt ett kulturarv och en berättelse om nationen Sverige där vissa grupper, där det bara är vissa gruppers berättelser som hörs. Och att det i själva verket är så att det har alltid varit politiskt. Det här är inte mer politiskt eller mindre politiskt än någonting annat, utan kulturarvet, kulturpolitiken har alltid varit politisk och normstyrd utifrån de normer och de idétraditioner som råder vid just den tiden. Ja. Men jag kommer också komma tillbaka till det här, för att det här är någonting som jag menar att göra det här är någonting som man inte bara kan göra en gång, utan som man hela tiden behöver göra. För om vi jobbar med de här frågorna så förskjuter vi normerna och så skapar vi en ny liksom, vi öppnar upp för vissa grupper eller vi gör en föreställning som ska utmana normsystemet. Så när man har gjort det så kan man också bara, okej, men vad byggde vi nu för privilegierade grupper? Vad gjorde vi nu för? Vilka uteslöt vi kanske nu? Och sen så gör man någonting annat. Och så, alltså att, jag menar att det här blir man aldrig färdig med. Vi måste hela tiden ifrågasätta och det är ju skitjobbigt. Men det kan också vara ganska kul. Tycker jag. Som sagt, anteckna idéer och tankar om ni får några sådana under mitt pass nu. Nu ska jag börja berätta lite om olika projekt jag har gjort. Det här var ett av de första jag gjorde innan jag hade examinerats. Ögonblicksteatern i Umeå, en liten friteater som skulle göra projekt normal. Och jag anlitades för att, och det projektet handlade om att tillgängliggöra scenkonsten för personer med olika funktionsnedsättningar, funktionsvariationer, funktionsskillnader. Och då det började med i det här projektet att de behövde, rent krasst så behövde de bygga om teatern. De behövde renovera, hade inga pengar. Så då sökte de pengar från Allmänna arvsfonden för att tillgängliggöra lokalerna för personer med funktionsvariationer. Så de nyttjade ju liksom sådana pengar för. Och det var väldigt krasst så att det var så de gjorde. Men då tänkte de också bara, men okej, vi ska jobba för att tillgängliggöra scenkonsten nu och göra så att all publik kan komma in och det är hörslingor och det är så här anpassade toaletter och hela med vitten liksom. Men hur tillgängligt är vi? Vad då ska de bara komma, den här målgruppen nu som vi är tillgängliga för, ska de bara komma och vara publik hos oss? Det är ju bullshit. Alltså vilka berättelser berättar vi på scenen egentligen? Vi har aldrig berättat berättelser som den här publiken som vi nu bjuder in kan identifiera sig med. Och det var där jag kom in, att jag samlade in, alltså sånt jävla lyxuppdrag. Bara, du ska göra intervjuer med personer med olika funktionsvariationer om deras hemligheter. Så det var bara så här, att sitta och intervjua folk om deras innersta och deras hemligheter. Och så samlade jag in det, 200 sidor hemligheter, som blev ett manus och blev en föreställning. Men det ledde också till de nya tankarna, bara okej, men nu har vi berättelserna på scenen. Men vilka kroppar är det på scenen som berättar de här berättelserna? Att det ser ganska ofta ut så i vilken Hollywoodfilm som helst, eller så här att det är liksom en person som kan se som spelar synskadad, eller en person som har en så här normativ funktionsuppsättning som spelar rullstolsburen, eller som spelar en CP-skada, eller det är liksom aldrig då i alla fall var det typ, och så får de alltid Oscars. Alltså de blir alltid hypade för det är så jävla svårt att spela det här funktionsskillnaden och det är liksom en sån himla stor och stark grej att göra.
Men då var det som att ÖT bara, okej, men vi... Det är ju någonting med teatern som ändå är magiskt, som inte funkar lika bra i film och som inte funkar på så många andra. Alltså vi har liksom en superkraft inom teatern, och det är den här överenskommelsen mellan publik och skådespelare. Att om du så här, som skådis står så här och säger bara, kolla jag flyger! Då är liksom publiken med på att nu flyger den. Det gör ju att en person som kanske använder rullstol kan säga bara, jag ska springa! Alltså så här, då är, den springer då. Eller alltså vi kan utmana normerna och kropparna genom överenskommelsen som finns i teatermediet. Så då började leka med det och utforska det. Och så upptäckte de, men shit, vi, de här berättelserna, det blir något helt, den här berättelsen blir något helt annat. Så vad händer med, vad ska jag säga, Romeo och Julia om så här, Julia inte kan se? Så här, samma manus, samma berättelser, men vad händer liksom? Eller det var inte det de gjorde, jag bara tar exempel nu, men att det hände någonting annat, att det liksom också blev ett sätt att utveckla konsten. Det blev konstnärligt intressant. Så jag ska inte gå in på något kvalitetsbegrepp, men det blev, de började prata om så här, konstnärlig kvalitet, att jobba med funktionalitet och tillgänglig scenkonst, och att det är fan inte får vara snälla. Vi behövde renovera vår lokal och sen är vi intresserade av scenkonst. Och det här är ett sätt att utveckla scenkonsten. Och jag vill nämna det här exemplet för att jag tycker att det är så här, det säger så himla mycket kring att det inte handlar om snällhet, utan att det handlar om, alltså, och att det blir kanske det mest fungerande och mest demokratiska projektet du kan göra, att vi gör inte någonting för dem, utan vi behöver att det blev en samverkan. De jobbade med en grupp ur HSO som så här kom dit och spelade teater. De bestämde sig för att utbilda skådespelare för att scenskolan är otillgänglig. Du har ganska höga krav på de kroppar som ska kunna söka in till att bli skådespelare. Så den är liksom stängd för en massa olika funktionsskillnader redan från början. Det är inte lönt att söka. Så ÖT, Ögonblicksteatern, blev som en, om att de ville utbilda skådespelare. Och det ledde också till att de började prata om så här, psykosocial arbetsmiljö. Om vi har en person med en intellektuell funktions- eller en kognitiv funktionsvariation som så här, har svårt med tider typ och planering, så måste vi tänka så här. Och det visar sig att ja, men om någon är extra stresskänslig, då behöver vi anpassa vår verksamhet så här. Och helt alltså, alla börjar må bättre. För att man började ställa frågor om sin arbetsmiljö och om sin arbetsplats som man inte hade ställt innan. Det här projektet är slut sedan länge. Men många av de här skådespelarna, eller det här sättet att tänka, genom att de jobbade med det på så många olika sätt, så här, i den fysiska miljön, psykosociala, i vilka berättelser, i skådespel. Alltså, de jobbade på det på så många områden samtidigt, och det gjorde att kunskapen befästes. Det blev inte en satsning som sen försvann. Utan jag skulle säga att Ögonblicksteatern fortfarande är en tillgänglig teater, men de pratar inte om det. Det är inte så här att vi är en funkisteater, utan det är bara självklart. Man kan gå på en föreställning och så bara, ja, det var en skådis som använde permobil nu, och det är inte liksom, det är inte relevant att prata om det i marknadsföringen av föreställningen, för det är bara, det är en skådis. Så det tycker jag är grymt. Någon som får några idéer, några så här, hur ni kan jobba, ja, ta en någon minut. Okej, det där var som bara en mikropaus, mest för min skull, men också lite för er. Nästa projekt jag vill berätta om, där ska jag gå in lite djupare på, men det var Queering Sápmi som jag gjorde tillsammans med Sara Lindqvist, min kollega och workwife. Som jag hoppas att ni har hört talas om, men där vi intervjuade ett 30-tal samiska hbtq-personer om deras liv, samlade in deras livsberättelser, producerade en bok på 7 olika språk och en internationell resande utställning. Och nu är det som nästan, alltså det är svårt att tänka på det här projektet nu, för det börjar bli så länge sedan och det har hänt så sjukt mycket med de här frågorna i Sápmi sedan vi började. För när vi började då var det här totalt icke-fråga. Det fanns inte. Det var som att, men jag kände till en lesbisk same och hon kände till en annan lesbisk same. De hade varit på samma fest några gånger och aldrig pratat om det. Det var på den nivån liksom. Vi gav oss det här som ett, jag tog upp det här exemplet av många skäl, men väldigt mycket som ett exempel på att ibland inte,
Alltså jag vill uppmuntra er till att vara lite mer naiva och kasta er ut i saker, för det var fan vad vi gjorde. Vi hade ingen aning, och jag tänker att hade vi haft en aning så hade vi inte vågat. Då hade vi inte gjort det, av väldigt många skäl, för det var otroligt tufft och svårt och komplext och förjävligt och fantastiskt. Men där var det ju som ett typexempel på att komma utifrån. Alltså vi är inte samer någon av oss, vi är queera båda två. Jag hade en del samiska vänner liksom, så jag var inte helt out liksom. Men jag ska inte sticka under stol med att min dröm var att göra det här. Men fan, jag är kulturanalytiker, etnolog, att göra det här antropologiska studien typ. Att så här få liksom, hade någon fantasi om att så här, åka och intervjua folk och bo hemma hos dem och leva med dem. Och typ så här, ja, alltså vidrigt. Men, det blev ju tack och lov inte så. Men att vi... Att jag ändå tror så sjukt mycket på att kasta sig ut och att göra det. Men att när man gör det också vara totalt öppen för kritiken som du möter. Och att ha extremt stora öron för den kritiken. Och att också kanske säga så här, jag har ingen koll. Jag tycker att det här är viktigt. Det är skitkonstigt att vi aldrig har talat om. Alltså att vi har hört talas om så här... lesbiska muslimer, vi har kanske hört talas om så här att vara rom och queer, eller man har liksom tänkt tanken, men det var som att det var nästan som att så här, i det icke-samiska samhället då ingen hade tänkt tanken på så här, ja men det finns liksom samiska bögar. När vi sökte på det så bara googlade så här same plus bög eller same plus queer eller så här, då var det bara typ tre träffar, och det var så här, en liten studie i Norge, och sen så var det så här rasistiska och sexistiska skämt, och så var det, ja men det var liksom inte mer så, det fanns ingenting, det var ett vakuum, och att vi, vänta, nu kommer muspekande, alltså kastade oss ut i det, men att vi också då mötte så sjukt hård kritik direkt med rätta, att så här, vilka är ni som gör det här projektet, jag tycker att det här. Ja, men det var en kille som frågade vad vi skulle göra. Vi berättade så stolt att vi ska samla in berättelser och ska vi göra en utställning och bla bla bla. Han bara, ja, jag tycker att det här låter som Rasbiologiska institutet i Uppsala. Ja. Vi bara, va? Så här, ja, men ni ska samla in våra berättelser och ni ska skapa en utställning om oss och ställa ut det på ett svenskt museum. Hur är det någon skillnad? Och att vi hade verkligen det här godhetstänket, alltså att vi skulle göra alltså så här, lite rädda världen komplex typ, att så här, vi ska hjälpa de här stackarna, alltså jag överdriver och är ganska hård mot mig själv nu, men det var inte riktigt så illa, men det var ändå det som fanns i det, och det var det som det samiska samhället såg framförallt, och då var också jag bara, här kom en sån här så kallad egendefinierad klokskap att som jag nu håller på att glömma bort, men att så här, fan, den försvann på riktigt. Att lyssna på kritiken, det var inte exakt det. Men att vara beredd på att vara... Alltså, nej, skitsamma, jag går vidare. Jag tappar. Det kommer säkert. Att göra prestigelösheten och att göra om och göra rätt och att inte på något sätt hävda sig i ens ursprungliga plan, utan att det typ är viktigt om vi nu vill göra någonting gott och vi typ blir sågade med fotknölarna, då var det ju inte så jävla gott liksom, då var det inget bra, och att då är risken att man själv så här bara, men jag vill ju bara vara snäll, att jag vill bara så här, jag vill göra det här goda, jag vill göra det här fantastiska för er, alltså så fattar ni inte det, och att om man hela tiden stångar sig vid det så är det som omöjligt att göra någonting bra. Att det är viktigare vad målgruppen säger eller vad de tycker. Det är viktigare än vad mitt ego säger. Och att det är liksom en av grundgrejerna. Och sen en annan grej som vi som inte kan underskattas förutom att lyssna på kritiken. Det är det här. Det är att köra 20 mil till Gargnäs för att få prata med Saminorras styrelse i en kvart. Och sen spelade vi badminton och så hade vi snöbollskrig. Sen åkte vi hem. Att, så här, att vi ofta underskattar det mänskliga mötet. Och att
Och att när vi säger att vi vill ha referensgrupper eller jobba målgruppsnära, så kallar vi ofta in till ett möte där de ska komma till oss och säga bara, men nu vi samlar vi så här, om vi skulle då samla SSR och så sameföreningen, och så bjuder vi in Saminorra. Saminorra består av ungdomar som går i skolan och bor förmodligen så här 40 mil bort, att de ska komma, men ni får resan betald. Tada! Och så förväntar sig att de ska komma och bry sig om vårt projekt. Varför i helvete ska de bry sig om vårt projekt? Det är bara vi som bryr oss om det. Att vi måste bry oss om dem för att det ska bli relevant. Om vi vill ha deras hjälp för någonting, så måste vi vara relevanta för dem, och vi måste ge dem någonting. Varför ska de annars, som dessutom har så här blivit koloniserade hela sitt liv och liksom verkligen inte ha några privilegier, varför ska de bry sig om oss? Det förstod vi ganska snabbt, och att det var ju lätt för oss, vi är två personer, vi kunde ta en bil och dra liksom. Men jag tänker att det kan ni också. Och att det kan kunna vara frustrerande ibland att bara, men vi vill ju prata om den här saken, vi vill ju prata om den här budgetsaken, eller vi vill ju så här verkligen analysera vad händer om vi gör så här och bygga strategi med dem, eller vi vill liksom få tips på personer att intervjua, bara glöm det. Vi är glada att få en kvart att presentera, och sen så behöver vi spela badminton och hänga och skratta och typ så här ta på varandra och liksom bli, för att annars kan man inte bygga förtroende liksom. Och att vi ofta också fick hjälpa till med så här interna saker, eller så här någon som bara typ hade det svårt med sin morsa, eller alltså så här att bara, ja, jag vet inte heller förminska det, för det är en extremt kompetent Saminorra är liksom en av Sveriges bästa ungdomsorganisationer med mest makt. Så det är en extremt kompetent görande organisation. Men för att bygga förtroende med den här stora fantastiska organisationen, så är det mellanmänskliga mötet som gäller. Ingenting annat. Och sen där, man tar kritik också. Att det finns också kan finnas en tendens ibland när man jobbar med speciellt med HBTQ eller med normkritik, att lyssna på målgruppen, att målgruppen alltid har rätt. Och jag vill säga att målgruppen har inte alltid rätt heller. Alltså att vi som driver projekt eller vi som är en institution måste också ta ansvar för vår avlönade tid, att också ha ett helikopterperspektiv på saker. Men du kan inte förutsätta att en ung transperson har en massa erfarenheter och perspektiv och kan delge sina behov till er. Det är ovärderligt att få in den informationen, men ni kan inte bara låta den här enstaka personen definiera allt vad ni ska göra. Hänger ni med? För då blir det som att, eller att bara för att ni råkar ha en homosexuell man på er arbetsplats, så kan ni liksom inte låta den bli så HBTQ-experten och liksom förringa den, objektifiera den till att bara bli det, eller att vara det, utan att man måste ta ansvaret för att så här söka information själv, men också att tillfråga olika personer ur samma grupp. Ett exempel, och sen också att så här veta vart ni har era lojaliteter. Ett exempel var när jag fick ett telefonsamtal ganska tidigt i Crank Up Me, där det var en man i det samiska samhället som med väldigt hög statusposition som ringde mig. Jag var dessutom, det var typ en söndagkväll. Men då var det liksom bara att ta det. För det var då jag hade chansen att prata med honom. Och han ringde och var så jävla arg och typ skällde på oss. Och så här, hur fan kan ni så här, hur kan ni göra det här? Och vilka är ni? Ni har inte rätt att göra projektet. Och minoritet är en minoritet. Vad är det? Vi är fan ingen minoritet. Vi är ett urfolk. Och så här. Så jag bara, och då var det som att jag bara sortera. Okej, minoritet. Okej, det här behöver vi kolla upp. Ta med det så här. Vilket gjorde att vi sen slutade säga det. För vi, det samiska folket, kämpar för att inte ses som en nationell minoritet, utan som ett urfolk. Det finns en extremt stor värdeskillnad i det. Så det fick vi, hade den här perfekta underrubriken. Crank Up Me, livsberättelse från en minoritet i en minoritet. Bort med den. Så den tog vi bort liksom. Det tog jag med mig ifrån vad han sa. Men däremot när han sa, vilka fan är ni att göra? Ni tillhör inte mitt folk. Så här, vilka helvete är ni att göra det här projektet? Och då var det som att jag bara, men vem i helvete är du att säga att jag inte får göra det här projektet? För det här är också mitt folk. Du är en heterosexuell, medelålders, samisk man i maktposition. Har du någon jävla aning? Jag har faktiskt en aning. Jag har pratat med de här personerna nu. Jag vet att de inte får rösta, alltså att de inte lyssnas på av sådana som du. Att så här också bara, ja men att så här,
jag lyssnar på det här, tack för din kritik, men det här, nu är du liksom att inte heller tappa bort kärnvärdet och liksom totalt stänga ner liksom för vilken kritik som än kommer och att all kritik som kommer är rätt. Här är ett exempel till på hur vi funderade på hur vi eller ett exempel på hur vi funderade över vilka normer återskapar vi. Det här som jag sa innan, att så här, hela tiden vi gör det här för att utmana någonting och sen måste vi liksom titta på det. Vad gjorde vi nu? Vad återskapade vi nu? Och så. Och vi hörde efter ett tag att vi pratade om de anonyma deltagarna. Och det var också en föreställning i början av projektet att ingen kommer, ni kommer inte hitta några för de finns inte. Och om de finns så kommer ni inte hitta dem. Och om ni hittar dem så kommer de inte vilja prata med er. För att ni är ju kolonisatörer och ett rasbiologiskt institut typ. Och om de pratar med er så kommer de ju inte vara offentliga, de kommer vara anonyma. Nu blev det inte så, men det fanns några som var anonyma. Och då så hörde vi i vårt eget tal om de här personerna att vi återskapade det och att vi ofta fick höra, men hur är det med de som inte vågar vara öppna och men vad händer med dem, så här att vi bara anonym, att välja anonymitet, att inte våga vara öppen, så här, vad säger det, så här, och vilket normsystem återskapar vi då? Jo, att det är personen som inte är modig nog eller att den väljer anonymitet. Vad är det för jävla val? Så att vi valde att i vår bok kalla dem för de tystade istället. Och att så här, jag menar, apropå språket och orden och hur vi definierar, vilken etikett vi sätter på ett objekt när det kommer till arkivet, så skapar vi normer. Och att vi då genom att säga så, så tänker jag att ni förstår vad vi istället synliggjorde genom att kalla dem för de tystade. För att de är tystade av sin omgivning. Alla de som var öppna, alla de som kunde vara öppna med sin identitet, de hade stöd på något sätt. De hade en familj eller en partner eller ett skyddsnät runt sig som gjorde att de kunde vara öppna. Medan de som var tystade inte hade det. Men alltså vi fick reflektera hur mycket som helst. Alltså snacka om att det var ett intersektionellt projekt. När man tänker hur många olika maktordningar och identiteter som bara så här, när man tänker att det är så här, det samiska och det queera, det är fyra olika länder som har fyra olika lagstiftningar, både när det gäller hbtq-frågor men också när det gäller typ renskötsel, rätt till jakt och fiske, hur kolonisationen har verkat. Det finns typ 9 olika samiska språk där det finns vissa som är högre status än andra, några håller på att dö ut. Så här, att man bara, det finns normer mellan så här, fjällsamer, nordsamer och sydsamer, skogssamer som är helt undertryckta. Alltså, och vi skulle då försöka att liksom ta med allt det här i beräkningarna. Det var kaos. Men vi gjorde det ganska bra. Men hur, att om vi bara hade tänkt hbtq och samer, då hade det här projektet blivit så jävla kast. Alltså att på något sätt på riktigt gå in i att försöka analysera och förstå ett normsystem och att använda de intersektionella verktygen, för annars är det liksom, annars är det kört. Till exempel så, innan vi hade det så mycket kunskap om det, så frågade jag en vän bara, du, vi har inte så mycket pengar till boktryck, så vi tänkte välja ett samiskt språk att göra en bok på. Om vi vill nå så många samiska ungdomar som möjligt, vilket språk ska vi välja? Nordsamiska. Okej. Okay. Så det gjorde vi då. Och sen så när vi hade tryckt böckerna och skulle släppa dem, eller precis innan vernissagen, så var det en kvinna från Luleå som ringde och bara, vad har ni gjort? Vad, ni har bara så här, ni ska vara ett normkritiskt projekt och ni har tagit det mest normativa språket och väljer att bara trycka på det språket. Fattar du hur vi lulesamer eller sydsamerna så här, vi kan inte läsa de här berättelserna, vi förstår faktiskt inte den här samiskan. Varför har ni valt det? Jag bara, men vi har bara pengar till ett. Ja, men ni har valt att trycka på norska, svenska och finska. Och engelska. Så här. Men ni har inte valt det, alltså fler samiska. Så då var det bara att söka mer pengar. Och i alla fall trycka också på syd- och lulesamiska. Men det var någon som sa det innan. Eller om det var ni på scen. Så här, hur man ställer en fråga. Ja, det var du, Jenny. Så här, vilken kunskap ni har för förkunskap. Att hur man ställer, som en fråga får man svar. Och jag ställde ju frågan och jag fick ett korrekt svar. Med fullt av samisk kompetens i det svaret. Men på grund av hur jag ställt frågan så
tappade jag hela poängen. Och återskapade en massa normer liksom. Ja, det här är bara en liten illustration av ur vems perspektiv man ser världen. Ser ni vad det är? En queer-samisk karta över Sápmi och kolonisationsländerna, kanske jag ska säga. Ur ett samiskt perspektiv. Eller som den kan se ut ur ett samiskt perspektiv. Ja, men jag tänker också när i såna här, när det just att jobba med kultur och konst och mänskliga rättigheter och normkritik, att det då kan vara ganska trixigt att göra val ibland. Speciellt när man då håller på med det här med den konstnärliga kvaliteten eller sådär. Vi hade en workshop, en som hjälpte oss i början, en workshophållare som jobbar mycket med såna frågor, Jens Tjong, känner till honom från Umeå. Han frågade oss jättetidigt i projektet, bara, är det ett mänskliga rättigheter-projekt eller är det ett konstprojekt? Vi bara, det är båda. Bara, nej, ni måste välja. Vi bara, men det är båda. Bara, men ni kommer behöva välja och då är det bra att ni vet. Bara, nej, men det är båda. Och sen nu så skulle jag säga att det blev ett mänskliga rättigheter-projekt. För det blev väldigt tydligt. Det blev också, vi använde konstnärliga metoder och uttryck, Saras fantastiska foto och så. Men att vi var tvungna att släppa vår prestige, speciellt Sara då som är fotograf till sin profession, fick ibland släppa. Alltså hur många bilder hon inte har kasserat som hon tycker kanske är bland de absolut mest fantastiska bilderna hon har tagit i sitt liv, i sin fotografiska karriär, som hon aldrig kan visa för någon. För att deltagaren inte ville visa sig så. För att deltagaren inte ville porträtteras så. Och att det var det Jens menade, att ni kommer behöva välja vilka är era allierade, varför gör ni det här projektet och vem är det som ska vara stolt? Vem är det som ska vara stolt på vernissagen? Och vilka ska ni få cred från? Sara, ska du få cred från dina fotokollegor? Och så här, ska du så här göra det här projektet för att visa hur grym fotograf du är? Eller Elfrida som är kulturanalytiker, ska du visa så här vilken fantastisk kulturanalytiker du är? Är det som är fokus? Eller... Men jag gjorde analyser i arbetsprocesserna och jag sa det också. Men det är inte så att jag har släppt någon slags rapport över så här, normsystemet i Sápmi. Alltså att jag visar allt det här intersektionella och så. Utan det kan jag stå och babbla om lite nu så här halvytligt. Men det var liksom inte grejen. Utan det var skitviktigt att släppa en bok där deltagarnas livsberättelse stod okommenterade. Att jag som svensk kolonisatör då inte ska gå in och peta. Och så här, men här kan ni se hur den personen visar på det här och det kan vi dra en analys parallell till det här som också händer då på den här platsen. Ingenting sånt. Utan att det var liksom deltagarna först och att det var deltagarnas väl och ve som stod i fokus. Och då är det liksom att svälja sitt ego. Ganska mycket. Jag ska prata en liten stund till, sen ska ni få en paus. Det här återigen från, som jag gjorde på projekt Normal också med Ögonblicksteatern, att jag tror att en av anledningarna till att Queering Sápmi blev så himla bra, det var att vi, och som jag också använder nu när jag jobbar med nya projekt, är att göra många olika saker samtidigt, att belysa saker på olika sätt och att ha olika aktiviteter som når olika personer. De här bilderna då var fotografiska iscensättningar som var kommentarer eller inspirerade bilder av berättelserna, men de är liksom konstnärliga iscensättningar. Det här är inte ett dokumentärt fotografi. Och att när vi gjorde de fotograferingarna som här då när Sara åkte ut till ett rengärde i Malå sameby, Jörgen Stenberg står bak i gärdet där, som ju ofta också är på Västerbottens museum ibland. Så blir det också samtal. Så här. Sara satt liksom och snackade med dem som satt vid elden och kokade kaffe och värmde sig. Och Jörgen fick höra snacket som pågick bland dem som höll på att fånga in kalvarna. Och alltså att, att vi var närvarande på en plats, att vi var där under gärdet, satte igång samtal som sen fick ringa på vattnet. Och att de började prata om, för första gången i sin sameby då, så började de prata om de här frågorna. Och att... Att det här med implementering och att få effekt, att det inte alltid syns. Det blir liksom inte alltid saker som du kan ta på i slutverket. Men att sätta igång processerna på olika områden och på olika sätt
tror jag är skitviktigt. Ja, och nu ska jag avsluta innan paus med att prata om det här med referensgrupper. Som jag tänker, ni säkert jobbar med, eller hur? På olika sätt. Men att det då, om jag generaliserar lite, så brukar det ganska ofta vara samma referensgrupper. Eller man kanske har då så här en ungdomsgrupp och så har man en samisk grupp. Och då blir det ofta Sameföreningen och SSR som återigen de som ska komma som kommentarer på saker. Eller så är det då kanske RFSL eller RFSL Newcomers i bästa fall. Jag vet inte. Som då är för nyanlända HBTQ-personer. Men att vi ofta låter samma individer ge kommentarer på det vi gör och vara delaktiga. Och att man då också glömmer bort mångfalden som finns inom de här grupperna. Som jag som då är så här HBTQ-aktivist, queer, normkritiker och har jobbat med de här frågorna i 7 år och varit öppen sedan jag var 15. Jag har aldrig varit medlem i RFSL. Alltså ni hade, en sån som mig hade ni missat liksom, om ni bara vände er till RFSL för HBTQ-perspektiv på det ni gör till exempel. Och att jag tänker att man behöver utmana sig i vilka referensgrupper som man har och vilka som återkommer och inte. Och som sagt att kanske också typ fundera på vilka statussystem finns inom den här gruppen. Bara, men nu har vi som i Queering Sápmi så valde vi att ta in både personer som var utbildade normkritiker, samiska queers som var utbildade i normkritik så här, för att vara riktigt vassa mot oss liksom. Men att också typ ta in någon som så här, en samisk person som aldrig har läst en bok i hela sitt liv och säga bara, men vad ser hon? Vad ser du? Och som inte som så här, du är queer själv men du vill bara passa in. Alltså du är queer själv men du vill liksom inte engagera dig i det queera alls. Du är inte i den aktivistiska sammanhanget alls utan du är lesbisk. Vad ser du utifrån din position i det här? Och den ser någonting helt annat. Men är ju lika viktig när det gäller vilken målgrupp vi vill tilltala. Och sen mitt absolut vassaste tips när ni ska jobba med normförskjutande, normkritiska frågor, det är att ha några sjukt vassa, eller i alla fall en per fråga, som jag kallar för critical friends, eller dear enemies. I vårt projekt var det Anna Lill Ledman som är forskare inom samiska studier. Som så här, vill er väl, som är er vän, men som är, vars jobb är att vara er hårdaste kritiker. Hon fick mig att börja gråta några gånger och jag är så sjukt tacksam för att hon ville oss väl, hon ville att projektet skulle utvecklas och bli så bra som möjligt. Men hon, just därför så var hon också den tuffaste mot oss. Att vi tenderar ofta att be om kritik från de som säger att vi har gjort det bra. Eller så här, men snälla säg någonting kritiskt också. Så bara, men det kunde ha varit, det var lite fika. Att så här, när man på riktigt bara, någon som är så här, de vassaste hjärnorna ni har. Och att ni kanske så här, ni ska bli provocerade, ni ska typ känna er nakna för vad den ser. Att det ska vara de här vassaste personerna som ni vet. De ska ni fråga, vad gör jag fel? Vad gör jag bra? För det är också bra att veta från en sån person. För när jag då satt så med, boken skulle skickas till tryck, jag hade skickat sista utkastet till Anna Lill. Och jag hade också ringt henne och krisat om en grej. Jag bara, är det här etiskt och typ kan jag ta med den här biten och så. Och så kom hon till vårt kontor och vi så här, liksom bjöd lite på fika och pratade om lite allt möjligt. För jag var ganska nervös. För jag bara, fuck, om det är någonting nu, då är det liksom, då har jag typ 2 dagar på mig innan vi har bokat tryck. Och så. Och så jag bara, okej, Anna, men vad är det nu? Så här, bara, jag bara, okej, bring it, typ. Så här, hur ska jag spendera mina nästa 2 dagar? Hon bara, nej, men det är lugnt. Jag bara, men då kom igen, det här då och det här då. Hon bara, nej, men det är ni har det. Jag bara, att så här, när hon sa att det var lugnt, när hon sa att det var fine, då visste jag bara, nu är vi hemma. Och det var vi också. Det kom små grejer, men det var liksom ingenting. Det blev inga stora skandaler, det blev inget, det blev liksom, det var lugnt. Så det är så här, ha en critical friend som är jävligt hårda med er. Och som är expert. Nu ska ni få ett exempel på en konkret institution. För Queering Sápmi var ju ett externt projekt där vi, jag och Sara drev det och liksom jobbade med olika aktörer och så. Men nu, Arkiv Q, vi här i Dalens Fjällmuseum, är ett
liksom en institution som vill jobba med de här frågorna. Och anledningen till att de valde att göra det, eller de, han, Ola Hanneryd, museichefen som är chef på det här lilla museet. De har, jag tror det är 2,5 heltidsanställda, inklusive han själv. Så att så här, det är liksom Ola och så är det Kenny och så är det Sanna som jobbar på. Och sen är det lite hembygds, alltså det är liksom lite volontärer och små kortanställda. Men det är en extremt liten institution som tog sig an det här stora, gav sig själva det stora uppdraget att bli bättre på HBTQ och normkritik och så här. Och det började också med Crane Sapmi, att de beställde in vår utställning och visade den där. Och att Ola redan innan då, eller samtidigt som han beställde den utställningen, så kontaktade mig och sa och bara hej, jag vill inte att det här ska bli som det alltid blir. Att man, nu visar vi den här queera utställningen och sen har vi gjort det och så check och så behöver vi inte göra det igen på några år. Utan jag vill att vi ska lära oss någonting av det här. Och att jag vill att det ska märkas på museet i flera år framåt att Queering Sápmi var här och att vi lärde oss någonting av det. Så hur skulle vi kunna göra det? Och så var det som att han frågade mig och Sara, han ville jobba med oss och bara, men vad kan ni, vad skulle vi kunna göra, låt oss här brainstorma. Så vi byggde det väldigt mycket utifrån vad vi hade kompetens och kunskap om och vad vi ville utforska. Och det var ett utforskande projekt med ganska liten budget, några 100 000. Jag och Sara hade, till slut så tror jag att vi hade nästan 3 månadslöner var, alltså 3 heltidslöner var. Och sen var det lite resor och lite boende för att vi ju åkte då till Funäs. Det var det. Och han fick, jag tror att finansieringen var från regionen och från kommunen. Och sen en liten egen insats också från museet. Så ta det här som en inspiration på hur mycket man kan göra och vad man kan göra som liten organisation. Och syftet var just att utforska metoder för ett litet museum att jobba med normkritik och hbtq-frågor. Och att vi inte skulle producera någonting egentligen, utan att vi, det här var egentligen ett förberedande projekt, ett testande om vad man ska göra sen. Så vi gjorde en massa olika saker. Dels så gick vi igenom deras arkiv, de har ett ganska litet arkiv, i sök på queera föremål. Och då var det såklart, ja, men här finns ju inget queert. Liksom. Det var som utgångspunkt. Vi bara, men tänd in oss och kolla lite. För det handlar också om vilka frågor du ställer till ett arkiv. Med vilket perspektiv du tittar på ett föremål. Men också att samla in nytt material till arkivet. Vilket vi ofta glömmer. Vad i nutiden, vad nu som händer nu, är en del i Härjedalens normkritiska eller queera historia. Så här ser ni ju då, ja men det här är bara, men att lägga en så enkel sak som när det är Härjedalen Pride första gången, att så här bevara det programbladet. Det är ju liksom en historisk händelse att det fanns en Pride-festival. Men vi, och precis som in i Queering Sápmi då, så var det som att det var ändå Arkiv Q, alltså det var ett queer-projekt i första hand, men det var också ett intersektionellt perspektiv. Så vi hade fokus på sexualitet och genus, men vi begränsade oss inte när det gäller så här hudfärg eller funktionalitet eller ålder eller andra diskrimineringsgrunder och så. Här var ett fynd som vi gjorde. Jag gick med i så här Facebookgrupper, så här, släktforskare i Härjedalen, ställde frågor, bara, men ni som kollar i kyrkböckerna där ute, är det ingen som har något spår? Då var det en kvinna som hörde av sig om Esbjörn Johansson. Det står här, så står det att Esbjörn var hermafrodit. Och så prästen har liksom skrivit det. Nu kan jag inte, alltså jag har den här texten någonstans, men jag hittar inte åt den när jag gjorde min presentation. Men det är Esbjörn är född 1735 och blev 49 år. Och vi kunde också sen då leta vidare och se att Esbjörn bodde hela sitt liv på en gård som var en väldigt högt, eller en gård med hög status. De var de första, deras lada står fortfarande kvar. Torpet där Esbjörn bodde finns fortfarande kvar. Så jag åkte dit och fotade det då. Men Esbjörn var, hen ärvde också. Alltså hen blev inte, vi vet att Esbjörn blev inte förskjuten.
av sin familj, utan hen bodde tillsammans med, alltså på sin födslogård hela livet. Vi vet också, vi kunde också uttyda att Esbjörns bror, storebror, var gift. Esbjörns bror jobbade på Ljusdals bruk. Och när brorsans fru dog, då tas Esbjörn upp som, gud nu har jag inte termen, men alltså tas upp som så här medansvarig i hushållet. Så då är det som att bröderna bor tillsammans och har liksom en, jag vet inte, är det någon som vet vad det heter? Ja, ah, fasen. Men då finns, ja, men då var hon som hade då, hon som är släkt med Esbjörn och som då släktforskar en hel del, sa att hon har liksom aldrig sett någonting sånt här innan, och att hon bara, men jag fantiserar om att Esbjörn kanske, vi vet ju inte på vilket sätt Esbjörn var, vad man då kallade hermafrodit, fall det var en transperson som så här, vars kropp och identitet skilde sig åt från så här, normen eller det binära systemet, eller om det var en person som var intersex, alltså att Esbjörns kön tolkades på ett sätt vid födseln och att sen i puberteten så utvecklades kroppen åt det så kallat motsatta hållet. Det kan också vara att Esbjörn var homosexuell, helt enkelt. Men att det här var termen som då användes, det är liksom 1700-tal. Men vi vet då att det i alla fall erkändes i kyrkboken. Så det var en transperson som sa till mig apropå det här fallet, bara, fan, alltså vi vet ju ingenting om Esbjörn hade det. Vi vet inte om han hade ett gott liv eller om det var för jävligt eller om det var, vi har ingen aning. Men vi vet att han inte blev förskjuten, han blev ganska ung, eller dog ganska ungt och sådär. Men vi vet att den fick en term. Den benämndes inte som man eller kvinna i kyrkboken, vilket vi idag tvingar våra transpersoner, våra icke-binära transpersoner. Du kan inte välja att vara inte kvinna eller man i ditt pass eller i folkbokföringen i Sverige idag. Och att den här transpersonen som jag nu berättar om det här för, hen bara, alltså det är ändå ganska coolt. Även om det var ett dåligt liv, så var det på något sätt, kan ha varit så att hen fick sin identitet bekräftad på något sätt. Det kan ju också vara så att hen fick värsta byaryktet, eller att det här var ett skällsord som var, att det var väldigt hemskt för Esbjörn att det stod så här. Det vet vi inte heller. Men den här transpersonen, icke-binära transpersonen nu, som när den lekte med tanken, så hade det i alla fall, det så här väckte associationer och saker som var relevanta liksom, för dagens transpersoner. Okej, tack. Ja. Esbjörn blev gammal. Men Esbjörns brorsa blev sjukt mycket äldre, för att Esbjörns brorsas fru dog, då tas, och det var det den här släktforskarkvinnan fantiserade om. Bara, ja, men när hon dog, då brukar man ha ett sorgeår och sen brukar man ganska ofta gifta om sig igen. För det gick ju typ inte att leva som, alltså det var, du skulle ha en fru. Men då när sorgeåret har gått, då tas Esbjörn upp som det här som jag nog inte kommer ihåg namnet på. Så att de delar hushåll, brorsan och Esbjörn. Och så lever de så i 6 år. Tills Esbjörn dör. Och när Esbjörn dör, då gifter brorsan om sig. Så hon fantiserade om att kanske tog Esbjörn en fruroll till sin bror i hushållet på något sätt. Ja. Det väcker en massa så här bilder och fantasier och man bara, shit, vad är vad? Och vi vet ingenting egentligen, men det är ändå relevant. Det har betydelse. Och här kommer en av nycklarna i det här projektet, att vi vet ju väldigt sällan någonting om hur personen identifierade sig. Alltså nu för tiden så skriver folk dagböcker och vi pratar och vi har ord och vi har termer för en massa identiteter och normbrytande så här ageranden och händelser och så. Men det fanns liksom inte där och då. Så vi kan bara tolka. Och då kommer man in på frågor om vad är sanning? Vad är myt? Vad är fakta? Vad är fiktion? Finns det någonting? Det är klart att det finns saker som är fakta. Men jag skulle vilja säga att när det gäller historieskrivning och när man i en så här museologisk tradition berättar berättelser. Ni vet, om man har ett föremål, det är liksom ingen jävel som bryr sig om det här föremålet om inte man knyter an en berättelse till det på något sätt. Eller förklarar det för att det hade en viss funktion som då blir intressant att veta om vad det användes till. Så här. Men saker och ting har ju liksom inte betydelse om vi inte på något sätt förklarar eller berättar någonting om det. Och då är det så att i en normativ historieskrivning på våra museer eller i teatern eller vad det nu kan vara, men speciellt då i en historieskrivning,
som dessutom har tryckt om sig att vara fakta. Alltså de stora institutionerna, museerna som sanningsskapande av vad är ett samhälle, hur ser vår historia ut, hur är det här, den här stadens historia, hur ser den ut, så här, vilka händelser har hänt då? Ni vet, det vi gör är att bygga berättelser och historier och sanning och gemenskap och identitet och liksom begriplighet av vilka vi är i tid och rum. Liksom. Och då kommer normerna som bara fiu, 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 fiu. När vi bygger de berättelserna, då är vi liksom, då görs normer så extremt mycket. Japp. Nu kommer jag fråga bara för kameran och för ljudet, att vad vet vi om den tidens shit och hur vi levde och samspelet och hur relationer och så såg ut. Vi kan ju veta vissa saker, men ibland vet vi inte det. Men jag pratar alltså nu inte specifikt om Esbjörn, utan jag pratar om den normativa historieskrivningen. Och hur, alltså just hur normativ historieskrivning är och hur mycket normer görs. Och hur mycket som egentligen kanske inte är fakta, utan det är ett berättande där vi tolkar och väljer att lyfta saker på olika sätt. Och att vi då håller på med normskapande. Precis. Men då kommer vi in på vad som är vad vi vet idag. Men då kommer jag också tillbaka till den här gamla kulturdebatten med Alice Bah Kuhnke och att det var politikerstyrning. Att så här, när liksom Skansen grundades och jämt, alltså ni vet, när vi började med en svensk museitradition och började bygga det sättet att presentera vår historia på, när vi började samla och presentera vår historia, det var också i samma tid som nationalromantiken blomstrade, som vi byggde våra nationerna. Det var då Rasbiologiska institutet härjade som mest liksom, och det var relevant att bygga ett vi. Innan dess hade vi inte haft ett vi som byggdes på nation. Vi hade haft det som byggde på så här bya-gemenskap eller lite utanför det och så. Men helt plötsligt skulle vi bygga nationsidentitet och gemenskap. Och då bygga de här stora berättelserna om Sverige. Och det var liksom grundat på nationalism. Det var grundat på vad vi idag kallar för rasistiska ideologier. Det är därför inte en slump att Anders Zorn målade om Gustav Vasas porträtt från att ha varit mörkhårig och brunögd till att göra honom guldgulig med så här lysande blå ögon liksom. Och det är politik. Och att konsten alltid historiekonstruktion och historia, politik och konst, hur det alltid har hängt ihop med att skapa gemenskap och berättelser om vår värld. Så tycker jag att så här, det queera handlar om att titta på hur normerna görs. Och även om vi då inte vet så mycket om Esbjörn, eller att vi inte vet så mycket om den här personen som bar det här Vivalen-smycket. Även om inte vi vet vilka de var eller hur de identifierade sig, så väcker deras livsöden, det vi faktiskt vet, väcker en massa frågor som absolut är queera. Även om det ordet och liksom de identiteterna inte fanns vid den tiden, så har det relevans för hbtq-personer och queera och normkritiska perspektiv idag på olika sätt. Det här smycket är ett typexempel på hur tidens tand gör att man läser ett objekt på olika sätt. När det hittades 1910 i en grav med ungefär 20 kroppar i Vivallen utanför, men i Härjedalen, så tolkades det som att det var en nordisk grav. Och det tolkades som att den här personen som, för det var jättemycket gravgåvor för alla, men den här personen hade otroligt mycket gravgåvor. Han hade det här smycket, hade ett orientaliskt bälte, massa glaspärlor, hade ett litet psykit, alltså ett så här med, som han hade haft i bältet. Och då tolkades det som en kvinna, just för att den hade det här psykitet och alla pärlorna och prålet liksom. Men det var också lite konstigt att en kvinna då hade haft så hög statusposition. Det var lite bryderier. Och sen så förvaltades de här kvarlevorna av Historiska museet. Och sen så Ingrid Zackrisson. När hon forskade på samiska gravar på 80-talet, så var hon på Historiska och drog ut en låda och kom över den här så kallade nordiska graven då och såg att den var inte nordisk, den var ju samisk. Och då helt plötsligt vänder man helt upp och ner på den då och fortfarande eldiga debatten om vem som var här först. För att när de gravarna hittades i början av 1900-talet, då sa man inte att det hade funnits samer
för 1000 år sedan i Härjedalen. De kom sen, så att den nordiska rasen har rätt till marken här. Och att det är liksom en nu levande markkonflikt. Då upptäckte man att jo, de har visst här. Det var en samisk grav. Och det var dessutom så att hon kunde se att att hon kunde se på skelettet att det här var inte en, förmodligen inte en kvinna, utan var förmodligen en man. Vilket hon kunde se då på skeletten med den moderna tekniken. Idag när vi i Arkiv Q kollar på det här utan att vara arkeologer utan bara så queer-teoretiska och ställer frågor till det här materialet, så säger vi, man vet inte heller att det inte var en kvinna. Utan det enda vi vet är att hon aldrig hade fött, eller hen aldrig hade fött barn. För på något annat sätt kan man inte se om ett skelett har varit man eller kvinna. Vi vet att det var en ganska gammal person och att de allra flesta kvinnor vid den här tiden födde barn. Men jag tänker att det finns ju många skäl till att inte föda barn. Alltså du kanske inte kan få barn, eller att du kanske då var, ja, du kanske var man. Men vi tolkar per automatik skelett som inte har fött barn från den här tiden som oftast som män då. Men det kan fortfarande ha varit en kvinna. Det kan också ha varit en shaman. För vi vet nu att alltså en noid. Vi vet från andra urfolks forskningar om så här two-spirited people, queera, könsöverskridare från urfolk runt om i hela världen, så har de som har varit de som har haft en kontakt mellan mänskliga världen och andarnas värld har ofta också varit androgyna eller tvåsjälade eller varit queera på olika sätt. Och det kanske det har varit i det samiska också. Det skulle vara ganska logiskt om det samiska som ett urfolk då, precis som alla andra urfolk eller många andra urfolk, att det queera och tvåsjälade har varit en självklarhet i den andliga kulturen. Och vi vet ju inte mer än så, men vi kan ställa de här frågorna. Och att Härjedalens fjällmuseum valde att så här gå ut och bara, vi kanske har hittat Härjedalens första transperson. Och så var det, och att de gjorde det på Pride och att folk blev skitglada och bara så här började leka med tanken på att det kan ha varit så. Och, så här. Och helt plötsligt så har Vivallen smycket och Vivallen en helt annan betydelse och en helt annan relevans för personer som lever idag. Ja, vi kollade på basutställningar, så här formuleringar. Måste man skriva ut att om siltapparna var nytvättade och fina var fästmännen en ordentlig flicka? Så himla tråkigt. Ja, men så här, så sjukt lätta medel att bara göra en genusanalys. Vad berättar vi? Vad säger vi? Vad återskapar vi? Vi kan berätta exakt samma sak om de här förbaskade siltapparna utan att vara liksom förminskande. Vi porträtterade och intervjuade nu levande queers för att samla in deras berättelser till arkivet. Vi dokumenterar digitala flöden. Här är en händelse när Lillhärdal gjorde en motaktion för att två lesbiska kvinnor hade fått hotbrev i brevlådan. Och då var det en som startade den här Lys för Lillhärdal, eller Lys för Härdal. Ni ser den här bilden till marschaller ut med hela bygatan, så här, så tusentals marschaller, folk i hela Härjedalen, Jämtland tände ljus och hashtaggade Lys för Härdal för att visa sitt stöd för det lesbiska paret. Och det finns ju inte bevarat någonstans. Det är ju liksom en fantastisk händelse. Brandkåren körde genom byn med regnbågsflagga så här, på parad sakta. Som en så här, så då har vi bara helt enkelt skärmdumpat. I brist på så mycket medel så har vi bara skärmdumpat och bara bevarat det här. In i arkivet, digitalt och utskrivet. Vi jobbar med skolklasser, jag tänker att så som ni gör nu också. Där vi hade workshops med dem, så här värderingsövningar, lite som ni har gjort idag. Så här grundkurs i normer och genus och vad är norm och vad är privilegier. Tog inom i basutställningen, visade lite exempel på hur man kan göra en genusanalys eller en normkritisk analys av en basutställning. Titta här! Männens kläder, kvinnors kläder, de görs till motsatser. Och så är det en unge som säger, ja kolla vad typiskt, de har lagt barnkläderna i kvinnomontern. Bara för att tjejerna hände ihop med barnen och vi bara, det har inte vi tänkt på. Eller att de bara så här, vad är ungdomarna i basutställningen? Det är bara bebisar eller vuxna och gamla. Vad är ungdomarna? Och att de fick göra analyser med verktyg vi hade gett dem på en kvart. Och hittade massa saker. Och sen så efter det så lyfter vi samtalet till att prata om dem som grupp. Hur gör ni normer i er grupp? Vilka är privilegierade i den här gruppen? Hur mår ni? Hur kan ni prata med varandra i er klass? Och att de efteråt var helt manglade. Men också så här,
bara, jag ska ta hit mamma. Alltså jag har ju varit här säkert 10 gånger med min skola. Men jag har aldrig tänkt på det här. Jag ska ta hit mamma och visa. För att de blev så peppade på det här genusperspektivet. För att jag tror, och sexualitetsperspektivet och ungdomsperspektivet. För att jag tror att för första gången kanske så blev den här basutställningen totalt oombyggd. Jag har inte lagt en krona på att ändra någonting i basutställningen. Så blir den helt plötsligt relevant för dem. Bara för att vi ger dem lite verktyg. Och som ni ser, tog fria händer att så här, klä sig i de här fantastiska valen som tycks finnas på tom i fan varje museum. Så här, Emil-kläderna eller Ida-kläderna, rosa eller blå. Man bara, alltså det här är inte ens tidstypiskt. Om man ska gå efter så här fakta eller liksom, vad är det här för barnkläder? Du kan bara välja mellan de två extrema binära valen liksom. Och sen nog för att så här, en och annan pojke tar på sig en gelett eller en och annan flicka tar på sig Emil-skjortan. Men alltså, seriöst. Det är ju liksom så, ta bort dem, tycker jag. Och här gjorde de också en så här budget, en bevis på, eller så här, exempel på hur man kan med extremt små budgetmedel vara på plats. De bara, det var Pride, då tar vi ett 70-talstält och så ställer de upp en monter med en kopia av det här Vivalens smycket och hade en kort text om det. Och så sålde de kring Sápmi-boken, lite fika och lite affischer. Och så stod de och pratade med folk och hade brevlådan där man kan ge exempel på berättelser som man tycker borde samlas in. Och att de bara, här har vi då 60% av de anställda på museet som står. Jag tror det är Ola som har tagit kortet. Och att jag tänker att när det gäller den normbrytande historien, och speciellt HBTQ-historien, men också så här, apropå hudfärg eller funktionalitet, alltså det finns så mycket, det har funnits så mycket skam och det har funnits så mycket tabun och det har för fan varit kriminellt. Och att då säga att så här, men vi har inget normbrytande i vårt arkiv. För det första är det inte sant, för man kan alltid ställa normkritiska frågor till arkivet. Det är ju The White House som gjorde på Västerbottens museum ett exempel på hur man kan skapa normkritiska utställningar beroende på hur du gör det. Men att det är ganska viktigt att vara medveten om att det går liksom inte att sitta och vänta på att de här normbrytande objekten eller berättelserna ska komma till en. För det första så har väldigt många av dem bränts upp. Eller många av de här personerna som har levt normbrytande genom historien har gjort det i hemlighet. Om de inte har gjort det och det finns objekt så har ofta deras anhöriga bränt upp det eller stängt undan det eller så här, hette längst in på vinden för att det har varit så tabu och så skambelagt. Och sen det här, ni vet, men att det finns ett motstånd redan för folk att gå och lämna in objekt till museer. Att man tänker, men inte ska väl jag säga, den här gamla trasan är väl inte värd något. Och liksom, att man inte ser värdet av de föremålen som man har hemma. Och att då dessutom, alltså att det finns så många motstånds, det finns så många steg där de queera och de normbrytande berättelserna försvinner innan de hamnar in i ett arkiv. Att man måste liksom börja aktivt söka efter dem. För annars så kommer de aldrig komma in i arkiven överhuvudtaget. Och att jag också vet exempel på föremål som där det har funnits en queer berättelse men där ingen har ställt frågan för att kompetensen har inte funnits hos den som har tagit emot det. Så att jag brukar säga som exempel, så här, bara vem vet vad det betydde om det satt en kvinna på strandpromenaden i Umeå på 40-talet som satt och läste Ensamhetens brunn? Om någon får in ett exemplar av Ensamhetens brunn, hur många har vett att ställa en fråga om den boken då? Kanske ingen här. Ensamhetens brunn var den första lesbiska romanen och det var... Det finns nu levande kvinnor i Umeå som har berättat att när jag satt och läste, det var ett sätt att träffa någon. Det var en hemlig signal. Att sätta mig med den här boken och låtsas läsa. Jag har läst den flera gånger, men jag sitter och låtsas läsa den. Och då visste, om det kommer förbi en annan lesbisk så kunde hon sätta sig ner och så förstod vi. Men ingen annan förstod. Ingen annan såg vad det var vi gjorde. För vi har liksom hållit på, jag säger vi, har hållit på med de här osynliga strategierna, osynliga tecknen. De är liksom... Det ligger i sakens natur att de inte är lätta att hitta. För de ska inte ha varit lätta att hitta. Och därför har de försvunnit oftast.
Så nu så ska jag bara kort nämna det här projektet som jag jobbar med nu. Som då, apropå myten, apropå vad är fakta, apropå att aktivt söka efter spåren, heter Myter och verkligheter, en lesbisk odyssé. Som jag och Sara gör, som gjorde kring Sápmi. Där vi, jag jobbar mest med det historiska, så jag gräver i arkiv och gör intervjuer med personer som berättar om förr. Medan Sara jobbar med nutidsdokumentation. Där vi, och vi har valt nu att så här, ta bort, att inte fokusera på män, utan vi inkluderar personer som någon gång har eller har velat ha lesbiska erfarenheter eller begär. Och som själva kan själva säger att de har det, oavsett om de är transpersoner eller cis-kvinnor eller så. Och där vi ibland, det här fotot kan vara ett lesbiskt foto, men det är ett foto som oavsett vilka de här personerna är har lesbisk betydelse för nu levande lesbiska. Det är dessutom så att jag har en poesibok som hon till höger, hon var nära vän med en person som är farmor till min vän. Och den här farmors poesibok har jag fått tillgång till. Där finns bland annat den här lilla dikten. Rosor är röda, violer är blå, kyssar är och söta och flickor lika så. Underskrivet Ragnhild A. Och vi vet att det här är ungefär 1930 inne i Västerbotten. Det är också så att hon till höger här, hon bodde, jag har intervjuat en av hennes släktingar, jag ska åka dit i juni igen. Hon var moster till henne som jag ska intervjua. Hon bodde ihop med en annan kvinna och ibland så kom det ett annat kvinnopar också bodde på deras gård. Och det sägs att så här, en kar satt aldrig sin fot på den gården. De var frälsningssoldater. De var med i frälsningsarmén, var aktiva. Och en av de här kvinnorna som brukade besöka dem, det är alla överens om i alla fall, att hon var en gång så förälskad i en kvinna från Uppsala att hon följde efter henne till New York. Men så gick allt åt helvete, hon förlorade alla pengar så var hon tvungen att gifta sig med en man. Men sen kom hon tillbaka till den här lilla kvartetten. Och det finns en bod. Så när jag var där, då var det jättemycket snö. Och så sa hon bara, jag har så dåligt samvete. Jag har inte gått igenom min mosters gamla saker. De bara står där ute i massa lådor. Så här, det bara står en massa brötter där ute i borden. Och jag bara, sa du så här, får jag ta en titt? Typ. Hon bara, nej men det är en snöhög framför nu så jag kommer inte in. Så därför jag ska vänta till i juni när snön har smält bort. Så ska jag dit och... För jag sa, jag bara, det är inte så att du vill ha hjälp att sortera din mosters saker. Hon bara, skulle du vilja det? Jag bara, ja, och jag har egoistiska intressen. Men om du vill det och tycker det är okej så gör jag det. Ja, så kul har jag på mitt jobb. Och att Sara också då håller på, men det här är också bilder från deras fotoalbum. Alltså det är ju så sjukt lesbiskt. Oavsett hur de har levt så är det ju så sjukt lesbiskt. Det går liksom inte att säga något annat. Men att Sara håller också på att intervjua och dokumentera nulevande personer. Och att vi ganska nyss i det här projektet formulerade att det vi håller på med, eller en tråd som vi ska hålla oss till nu, förutom att då porträttera historiska och nu levande, så är det att vi ska koppla ihop det historiska och det nutida genom att formulera och samla in livsstrategier. För att när du har levt normbrytande, när normsystemet och samhället inte har så här understött ditt sätt att leva, för det gör det ju hela tiden för heterosexuella personer, det är liksom bara som en motorväg. Det är liksom en förutbestämd livslinje och du buffat och knuffas och hjälps att hålla den linjen hela tiden oavsett om du vill eller inte typ. Men de som har valt att kliva av den motorvägen och lever normbrytande, då är det liksom ett vakuum, då finns det inget skyddsnät, du kan bli förskjuten av din familj eller du kan inte skaffa barn traditionellt inom ett äktenskap, du kan inte kanske köpa, får inte ta ett huslån fortfarande, så kan du inte ta ett huslån om inte ni är två personer, om man lever fler än två. Alltså fler än två som har en kärleksrelation kan liksom fortfarande inte ta ett huslån. För det är inte familj, men då ses man inte som familj och då ses man inte som trovärdiga i att ha valt varandra som livspartners. Och då är det ekonomiskt skört. Men till exempel, så det har byggts en massa strategier, både nu och då,
bygger queers livsstrategier för att leva ett gott liv och att stödja varandra i olika saker. Så det är som vår röda tråd, historiskt och nutida. Barnen från Frostmofjället. Jag skulle säga att det är en lesbisk bok. Jag ska forska lite mer på detta dock. Men det finns mycket som talar för det. Hon levde med, vad är hon heter? Exakt, Laura Fittinghoff. Också kul efternamn. Men i alla fall, hon levde med en kvinna som... eller hon gifte sig när hon var typ 20 med den här 66-åriga gubben. Som valde ut henne till sin fru. Och eftersom att hon var så fostrad till att vara en vän och ordentlig flicka så skulle man vara snäll mot barn och äldre. Så då sa hon ja. Och så ångrade hon sig väldigt mycket. Och hon gick inte ens på hans begravning när han dog. Sen efter det, när han hade dött, då drog hon till Stockholm och levde med en kvinna. De byggde ett hus som sen blev ett vilohem för kvinnor. Och den här kvinnan som hon byggde det huset tillsammans med är känd för att ha släppt Sveriges första lesbiska novell 1880. Hon var lite äldre än Laura. Men eller hur? Ni bara sitter så här. Ja, vi får se. Det vore väldigt kul om det var så. Nu? Eller, vi börjar så här, tänker jag. Har ni några frågor? Eller är det någonting ni vill säga till mig innan vi börjar? Att ni ska få jobba lite i grupper? Nej. Behöver ni lite tid för att anteckna någonting? Så här, tankar ni har som ni vill implementera i era verksamheter? Eller har ni gjort det under tiden? Ni gjort det under tiden. Men då ska ni få. Först så vill jag säga att i den här lesbiska odysséen så kämpar vi för att få jobba tillsammans med de regionala museerna. Nu ska jag bli lite neggig här på slutet. Vi har flera museer som är intresserade och som är jättepeppade. Men vi hade som en vision i början av projektet att vi... vi ska nämligen bygga ett resande lesbiskt museum som ska turnera runt och vi behöver hjälp med att styra upp den turnén och vi tänker att den bussen är ett strålande exempel för våra stora museer att utforska normkritisk museipedagogisk verksamhet ute i länen och ute till skolor och ungdomar och så här. Och alla är ju helt sålda på vår idé. Men det här är, skulle jag vilja säga, ett problem på höger sida där. Att våra museer vill ofta jobba med externa. De vill jobba nära målgrupperna, nära gräsrötterna. Man vill liksom vara med på tåget och vill vara edgig och vill vara långt fram. Men när det väl gäller så, det här gäller verkligen inte alla, men när det väl gäller så är det ganska många museer som, och kulturinstitutioner som inte är beredda att avsätta resurser och tid för det. Utan att de vill jättegärna vara med i vårt projekt men vill inte, men har inte lägger inte tid och resurser på att göra det. Så jag lägger ut det som en krok att så här, vi är skitpeppade på samarbeten men vi kan inte samarbeta på ett sätt där vi ska utföra det för stora institutioner, apropå vilka som är privilegierade och vilka som har liksom årspengar, årsbudgetar som rullar, utan vi behöver hjälp i vårt projekt att så här, styra med den här turnén och att finansiera dens resa sen. Så att om det är någon som är sugen på det så kan man hugga mig sen efteråt. Men nu ska ni få berätta för varandra. Ganska kort, gå inte in på detaljer. Men om det är några så här idéer eller tankar som konkreta som ni tänker att ni skulle kunna göra på er arbetsplats eller er institution. Och det är bara, jag tänker, ta en runda och låta det kanske ta max fem minuter. Nu har det kommit en ny fråga här. Vilka av de här idéerna... Älskar att ni har så många idéer att ni inte kan sluta prata. Vilka av de här idéerna skulle ni i princip kunna börja med att realisera imorgon? Vilka konkreta saker skulle ni faktiskt kunna börja göra imorgon?
det här. Finns det några idéer där ni behöver någonting? Liksom, vad tänker ni skulle behöva? Vad behöver ni lägga in krutet för att det skulle vara möjligt? Handlar det om era attityder eller handlar det om prioriteringar? Eller handlar det om att försöka sätta fingret på vad som skulle behövas för att det skulle kunna gå att starta imorgon? Med de grejerna som ni tänkte att ni inte kunde börja med imorgon. Fattar ni? Ja, vad behöver ni? Och nu slänger jag in en till faktor som ni bara kan ta med er om det ger er någonting. Hur kan ni samarbeta över institutions- och regionsgränser? Vad är andra bra på som ni kan lära er av? Och vad kan ni erbjuda till andra? För det är ju helt idiotiskt om alla ska uppfinna hjulet hela tiden. Så, jag tänker att vi har bara börjat någonting nu. Men också där tanken med att ni sitter institutionsvis är just för att ni ska kunna fortsätta de här samtalen imorgon och nästa vecka. Och gärna efter sommaren också så att det inte försvinner bara efter semester emellan. För det här är liksom inget som man bara gör en gång utan det här är ju kontinuerligt. Är det någon som vill, är det någon som kan ge ett löfte? Bara, ja, nu har vi bestämt, vi har chefen här, vi har de anställda här, vi har bara tagit ett beslut. Nu ska vi göra det här. Är det någon som har något sånt? Lova inför hela det webbsänds och det dock antecknas och så här. Okej, inga hårda löften här, men är det någon som vill berätta om vad ni tänker att ni kanske då ska göra? Blev det läskigt nu när vi sa så bara? Ja, yes. Du ska få en mic först. Jag tänker på självklarheter som att alla är välkomna till oss. Och så ska jag gå ut imorgon och meddela dem. Jag kan identifiera, det blir väl de vanliga, RFSL, RFSU och så vidare. Att oavsett vem man tittar på så är man välkommen in med filmmanus och vara med i våra ungdomsverksamhet. För bara, nu, jag kommer säga bara... Om någon nu bara, okej, fan schysst, jag som så här, med det här könsuttrycket och den här uppenbarelsen och den här personligheten och den här kroppen och sättet att leva kommer nu till, vad sa du, film i Västernorrland. Kan du garantera att den personen då möts för att få ett bra bemötande när den kommer till er? För du kan ju säga det. Det kan jag ju säga. Ja. Men vi är väl, varför ska de inte få det? Ja. Nej, men jag bara menar så här att för att kunna säga det så krävs det ju också att de, jag vet inte hur många ni är där, om man går till er fysiskt liksom, att ingen där då på ett enda sätt med en blick eller någonting får den där personen att känna sig kränkt eller ifrågasatt eller ovälkommen. Jag vill inte, du behöver inte svara på det. Nej, så. Men så är det väl med alla ungdomar, att vi ibland misslyckas. Att alltså, och det hoppas jag att vi är ganska bra på. Om ni säger så att jag är RFSL att alla är välkomna, då kan det också komma in en person som är 70 år och trans. Absolut. Det är ju inte en ungdomsfråga. Liksom, nej, utan, naturligtvis. Vi har men inte förta den här peppen nu. Jag bara, nej, men vi har ju de som är där och gör film med 70 år och homosexuell i alla fall. Eller så. Och flera som inte har någon aning om vad de har för identitet. Mm. Men då hoppas jag att man är 70 så hoppas jag att man kanske ändå att man kanske har lite hårdare hud. Liksom. Jag tycker inte man ska behöva ha hård hud oavsett ålder. Men ett tips till dig, jag bara slänger med ett tips som jag får nu. Du kan ju säga så, du kan höra av dig till RFSL och alla så här och säga att nu har vi tagit ett beslut, så här, alla, bara så att ni vet, ni kanske inte visste det, ni har egentligen alltid varit det. Men hallå, ni är välkomna, vi vill att ni ska känna er extra välkomna till oss. Det du kan göra är ju då också att så här, i entrén eller på en väl synlig plats där inne skriva någon slags så här, avsiktsförklaring. Så här, vi väljer att börja jobba med de här frågorna, vi vill bli bättre på de här frågorna. Om vi misslyckas så kan du höra av dig till det här numret eller den här personen eller den här mejlen och vi kommer så här, välkomna att ta emot din kritik med öppna armar och lyssna på den. Eller om du vill ge oss någon cred, någonting som vi gör bra, som du blir glad av att se hos oss, så kan du också höra av dig till det här och så.
men till exempel, att göra det synligt också i lokalen och att ge en backup för om det inte funkar, om det inte håller, vad händer då? För annars är risken att så här, ja, men de har ju sagt att de är väl, jag ska vara välkommen här, men jag känner mig bara jätteosäker i det här rummet, och det måste det vara mig det är fel på, för de har ju sagt att de är, jag är välkommen. Men att så här, för att lyfta bort ansvaret för individen som då kanske inte känner sig välkommen trots det, att säga att jo, men då är det inte ditt problem, det är vi som har misslyckats om inte du känner dig välkommen, och då gör du så här till exempel. Det var ett litet tips. Någon annan? Ja, vi kommer att fortsätta kompetensutveckla oss själva när vi kommer hem på olika sätt. Och vi har ju turen att ha ArkivQ i vår egen region. Odysseen? Odysseen eller ArkivQ? ArkivQ, vi har ju projektet i vår egen region. Härjedalen, just det. Mm. I region Jämtland Härjedalen. Ja. Så att, och det är ju jättekul tycker vi såklart. Men att fortsätta kompetensutveckla oss själva. Vi har också pratat om att vi vill HBTQ-analysera ett antal av våra aktiviteter som vi har på rull, så att säga. Att titta på dem utifrån ett HBTQ-perspektiv. Och sen är det också dags för oss att ta fram en ny regional kulturplan. Och där är det ju viktigt att vi hittar andra samrådspartners eller dialogpartners som vi kanske inte har haft samråd med tidigare, RFSL till exempel, det kanske finns andra. Så att det är nog det vi kommer att börja göra när vi kommer hem. Tillsammans med Västernorrland. Mm. Kul! Alltså jag bara hör så här, förankra till politiken, applicera ut i det fysiska rummet i så konkreta handlingar, involvera målgruppen, och jag hörde också lite referenspersoner där, jag hoppas att ta med det. Så, och det är dessutom ett regionalt. Yeah. Hör av er om ni behöver hjälp. Någon annan? Ja. Vi ska sätta upp Barnen från Frostmofjället i december. Och bara skrika lesbisk föreställning. Jag skojar bara. Ja, nej, men det gav ett litet uppslag här som kanske åker med hem och till chefen. Mm. Alltså jag säger inte att hon är det. Jag säger att jag jobbar med det spåret. Bara så att så här, också för ni är där hemma som tittar. Alltså att det här är ett spår jag jobbar med. Jag kan liksom inte garantera att det är så. Men det gav ett perspektiv. Absolut. Nej, men det gav ett perspektiv på också i alla berättelser. Vilka glasögon man sätter på sig och från vilken synvinkel man tittar. Mm. Och sen tänker jag att vi jobbar ju en del med referensgrupper. Sen kan man fundera på hur vi jobbar med referensgrupper. Och där tänker jag att vi verkligen kan utveckla vårt arbete med att berätta historier som känns relevanta för många människor ur flera olika perspektiv. Så att det inte bara handlar om att ha referensgrupper för sin egen skull, att samla in information för man behöver det, utan att göra någonting för den målgruppen specifikt. Kul. Ja, just det. Ja, precis. Jag ska sälja in vår föreställning This is Västernorrland som har premiär i september. Vi har intervjuat unga och gamla människor i hela länet från alla möjliga intersektionella delar i samhället. Som vi hoppas ska ge en breddad syn av vårt län faktiskt är och vilka som bor där. Kul. Tack för mig. Någon annan? Det börjar bli så mäktiga grejer nu att det blir liksom så här. Jag tänker att glöm inte bort heller att så här, de små sakerna. Jag pratade innan om att de olika nivåerna, så här, politisk och liksom institution och så här, organisatorisk och så här, enstaka projekt och enstaka satsningar är liksom inte dåliga. Alltså, som jag skrev att det är både en bra grej att göra någonting tillfälligt och det kan vara en svaghet om man bara gör det tillfälligt. Men att det är liksom också, jag tänker att det skulle vara skitvärdefullt om någon tänker att fan, imorgon i fikarummet så ska jag så här, verkligen fundera över hur heteronormativa samtalen är här. Hur skulle det vara om det satt en transperson som inte kommit ut här ännu? Att, så här, att också
Det är liksom en jättevärdefull sak som ni kan göra redan imorgon helt gratis. Att bara börja reflektera och liksom tänka över hur det egentligen ser ut. Och det ska absolut inte förringas. Så, ja. Det var jätteskönt att du sa att man fick säga lite enklare saker. Ja. Imorgon så ska vi ta kontakt med en vårdavdelning som har jobbat med HBTQ-certifiering, personalen. Vi jobbar med landstingskonst och då tänker vi att det samtalet med de som har jobbat med en HBTQ-certifiering och vi som deltar i det här projektet och med konsten, hur ska vi jobba med det uttrycket, så får vi lite inspel till hur vi jobbar med konsten i övrig landstingsverksamhet. Mm. Tänkte vi göra imorgon. Mm. Det är ju bara en liten sak som vi fixar. Underbart. Ja, bra. Ja. Jo, jag vill bara säga att jag tycker det är viktigt att man inte gör det till en målgruppsfråga, utan att, att man jobbar med ett HBTQ-perspektiv och att man jobbar med normkritik. Det är någonting som är en allmän fråga. Det handlar om mänskliga rättigheter. Det handlar om att alla ska få vara den de vill vara. Och det ska vara lika intressant oavsett vilken sexualitet eller vilket könsuttryck man har, att man får vara den man är. Absolut. Tack för det. Jag bara slänger ur mig här några tips de sista minuterna. Se er själva. Kartlägg er motivation, vilja och engagemang. Både liksom vad som är, alltså både positiv och negativ bemärkelse. Vad brister motivationen ibland? Eller finns det en bristande vilja ibland att faktiskt prioritera eller att engagera sig? Analysera era styrkor och svagheter. Hur är det med modet? Hur ofta säger vi inte att jo, men jag vill ju göra det här är ju viktigt. Men alltså, vad ska de tycka? Vad ska den här gruppen besökare tycka om det här? Det är ändå problematiskt. Eller så här. Och jag skulle säga att var inte rädda för det smala och specifika. För det smala och extremt specifika, till exempel när vi arrade en queer-samisk klubbkväll på Norrlandsoperan. Det var en publiksuccé, ska jag säga. Det var en sjukt bred målgrupp som kom på det. Att det ofta är allmängiltigt med att vara extremt specifik också. Att inte vara rädda för det. Vad kan ni utmana? Se er egen roll, självreflexivitet, ansvar, privilegier, vad ni tar för givet. Gör en verklighetscheck. Be en extern sakkunnig ge respons på er självbild gällande styrkor och svaghet. Alltså den här critical friend som jag pratade om innan. Fråga olika gräsrötter vad de tycker om er verksamhet. För ni kan tänka hur mycket som helst på att vara inkluderande. Men som jag sa, så vad händer om någon? Ni kan tycka och säga det hur mycket som helst. Men det är ju inte betydelsefullt förrän ni faktiskt vet hur den målgruppen mår eller trivs hos er. Och utgå ifrån vad de säger att de behöver och vill. Och var där målgruppen är. Åk till dem, för ni kan inte förvänta er. Alltså jag vet ju till och med alltså så här, med folk som blev helt kränkta när Historiska museet i Stockholm för några år sedan bara på Pride, på Stockholm Pride, bara nu ska vi ha en HBTQ-satsning, välkomna till oss, bara kom. Och det var inte någon som kom och de bara, de verkar inte, och så sa de det, de bara, nej, målgruppen verkar inte vara intresserade. Man bara, kan det ha något att göra med att ni så här under ett par hundra år aktivt har stampat på dem och typ bränt upp deras minnen och osynliggjort dem aktivt? Kanske. Så här, men nu är Historiska mycket bättre, de jobbar aktivt med det. Men att så här, ja, åk dit. Jag skulle säga sluta utbilda er. För ibland så håller vi på med de här dagsträffarna och vi så här, lär oss lite term. Alltså jag vill inte, det här har varit en fantastisk dag och det är jätteviktigt och jag har varit på flera utbildningar som är liknande och det är värdefullt. Men ibland så utbildar vi oss och så tror vi att det är klart sen. Det är liksom inte det, utan det börjar ju sen. Det är hur, vad ni faktiskt gör. Och jag tror att vi ofta underskattar hur mycket vi lär oss genom att göra. Att våga vara naiva och att prova och att kasta sig ut. Och att göra det medvetet och därför också ta emot kritiken och lära sig av den. De erfarenheterna och den kunskapen sätter sig otroligt mycket djupare i kropparna. Samtidigt som det, och i institutionen, innanför väggarna. Samtidigt som det här görandet också bygger relationer. Den här utbildningen bygger ju inga relationer mer än internt här mellan er. Men liksom, ja, ni fattar. Ut och gör. Och hela tiden ifrågasätta. Vad gör vi till norm nu? Vad gör vi? Och försök att vara nyfiken i det så att det inte blir en trötthet. Utan att så här,
tillåt er själva att göra också, inte bara analysera, men att ändå om igen så här, okej, hur kunde vi göra det här lite vassare och hur kan vi förbättra det här? Och övergör det. Alltså så här, bara, men nu satsar vi ta med tusen, nu ska vi göra det här. Och det är bara, åh, nu går vi in i den här frågan och väljer det. Och då kanske vissa andra grejer får stå åt sidan lite grann. Men när det väl har satt sig, då kommer ni liksom inte glömma det sen. Man behöver också få så här, gå in på djupet i saker och ting. Välkomna kritiken, där jag pratat mycket om. Byt ut individer och grupper om ni kan. Det här är svårt, men försök det. Och kom ihåg att ofta i så här minoritets- och normbrytande sammanhang så har man ganska bra koll på varandra. Alltså att om någon, alltså om man frågar så här, bara, okej, men du har hjälpt oss skitmycket nu i två år. Känner du någon annan så kanske har lite delvis andra perspektiv som du tror skulle vara intresserad. Så här, kan du hjälpa oss att hitta någon annan referensperson? Att försöka och utvidga och så här. Bjud in publiken aktivt att ge kritik och inte, alltså så här, jag är ju lite glad för Västerbottens museum, den här dutt-grejen, den här, du vet, trycka på grön, gul, röd gubbe. Men jag tänker att jag tror att det ger ganska lite. På ett museum så har man ju så fullt av etnologer som är bra på livsberättelser och analyser och alltså diskursanalyser och sånt. Att kanske då och då låta folk göra djup, alltså använda personal till att göra djupintervjuer med besökare också. Så att den kritiken och inputen ni får blir värdefull och användbar. Liksom. Jag ska inte förringa den där grejen heller, men jag tror att vi ibland förenklar hur vi tar och ger eller tar emot kritik. Ledningen måste driva. Och det är inte det här projektet, HBTQ-projektet, och det är inte heller så här, de anställda enskildas ansvar. Det är politiken, det är ledningsgruppen och styrgruppens ansvar att det här på riktigt implementeras och satsas på och frigörs resurser. Det ska inte vara en eldsjäls ansvar att en institution som har lagstadgad skyldighet att jobba med de här frågorna gör det. Det måste vara ledningens ansvar. Och Rickard sa det här en gång nu inför det här samtalet. Får jag säga? Ja, det får jag säga. Att det är så himla konstigt ändå att nästan alla stora institutioner eller regionförbund för den delen eller stora företag har så här, ni vet, IT-resurs. Eller så här, när det krisar, när så här, skrivaren lägger ner eller internet inte funkar, då vet man vilket nummer man ska ringa. Och så finns det någon som är där upp som en så här, tar emot den med en öppen famn och bara, jo men nu gör du så här, tryck på äpplet och så gör, ni vet, som hjälper en, där man kan ställa de dumma frågorna. Där det, om det inte funkar så vet man. Och det läggs massa resurser på det. Det är ett prioriterat område. IT-kompetens, ekonomi eller så här extern kommunikation och marknadsföring. Det är bara en budgetpost som vi varje år så här tillåter vara gigantisk i våra institutioner. Varför finns det inte en sån resurs när det gäller mänskliga rättigheter? Att så här, hej, vi ska göra det här projektet nu. Vi behöver en kritisk blick. Eller så här, kan jag använda ordet transperson eller ska jag säga det här? Eller är det funktionsskillnad eller funktionsvariation? Vad säger den senaste forskningen? Hur ska jag göra? Det skulle vara, alltså, underbart om det fanns en sån, eller hur? Och ganska görligt, att man kan ringa det samtalet och vet vem man ska ringa och fråga. Och att den sitter där och är beredd, för det är dens jobb avlönat att göra det. Jag gick över tiden lite grann nu, Bella. Förlåt för det. Men bra jobbat hörni. Och som sagt, de kommer följa upp fall det blev någon verkstad av det här passet. Hoppas ni har fått med er lite idéer och pepp och inspiration.